Då ska vi se här. Hoppar vi in. Så allting funkar. Jag tycker jag känner igen mig. Jag måste ju säga att jag är lite besviken på mig själv. Jag gjorde ju så här storkok utav ärtshoppen igår där. Inte igår, förrgår. Ja, förrgår. Och så igår kväll, eller igår eftermiddag, var ju första gången som jag åt utav det. Och som sagt, de där ärtorna hade inte alls legat tillräckligt länge i vatten i förväg. De var fortfarande hårda, fast de har kokat i 7 timmar eller något sånt. Jag kan lova att det var svårt att hålla täcket på plats i natt. För det svävar en halv meter ovanför mig konstant, tror jag. Då vädrar du ju sig själv i alla fall. Det är rätt skönt att slippa vädra. Ja, det var ganska bra. Men vad var skillnaden mot hur det brukar vara när du ligger och sover, menar du? Jag skulle säga bara en decimeter ovanför mig. Ah, okej. Okay. Precis. Ska du säga matlådor med ärtsoppa som står där hemma, men jag vill inte äta dem. Så jag måste nog slänga allting. Du får ta det som läropengar. Nej, jag tycker du ska ha det kvar och så bjuder du på det nästa gång någon är dum nog att komma och hälsa på dig så att de stör våra speltillfällen. Inte du kommer hälsa på, sa du? Det var här som någon klättrade upp, va? Jag för mig. Ja, jag för mig det också. Om du är för jävla gök som inte säger... Ni för gökar som inte säger till dem att hälsa på. Vill inte du träffa mig? Va? Ja, sånt är till så jag kunde komma över och säga hej. Liksom. Och Stefan som sa åt mig att inte säga någonting. Ja, okej. Okay. Va? Har du varit runt och hälsat på folk? Varför var du inte här och sa hej för? Du kan bara dra åt helvete. Va? Hörde du hur mycket skit jag snackade om dig innan du loggade in? Ja. Jag bara förutsatt att det var det du gjorde. Det var en preemptive strike, kan man säga. Pretty empty strike, jag förstår. Japp. Var det, vem var det som hade klättrat upp för väggen där? Det ja. Var det våran bard? Bard. Men han är ju inte här. Nej, just det. Han fuckar upp det och sen låter han oss rensa på hand och fixa hans problem. Som man gör. Jag tycker vi lämnar honom där och så går vi iväg en bit. Kan vi göra. Ställa till det. Evander. Problem och samförtrymna, det är ju hela min yrkeskarriär i ett nötskal. What does your half-elf eyes tell you? Half-elf that you're leaving! What does your dwarf eyes tell you? Ska vi se här då. Då kan ni slow initiative. Det som klättrar över mot oss, eller? Slår det ja, annars så blir det en slagsmål för vi inte där uppe. Han kom ju ner innan vi avslutade. Ja, jo, med monstren pratar. Jo, titta. Vi hamnade ganska nära i alla fall i initiativordningen. Det var ju bra. Eller jag blev ju inte sist. Vad fan? Nej. Jag är ju med och spelar. Vi pratade just om mina tärningslag här i... Ja. När det kommer till initiativ brukar jag alltid vara sist. Ja, jag backar bak till de andra här, för jag kan inte se så mycket. Så, färdig. Jag ser inte heller någonting. Kan ju ta en ready action, kanske. Ja, jag säger att någon kommer springa här, så jag drar ju en pil och gör mig redo om det är någon som tittar fram någonstans. Just nu ser jag ingen. Jajamän. Det rök baren. Eller? Vänta, hur långt... Baren har ju hoppat ner igen, så att han hoppade ner för undan. Liksom. Vart var han hoppade upp? Var det här han är inte där uppe. Liksom. Här någonstans var jag framme. Ja. Han hade klättrat. Han är ju indirekt med i fighten nu, eftersom att han är med och spelar. Så att... Men jag har framme att det var där någonstans. Jag har framme att jag stickade någonstans. Ja, ja. Nej, men jag tar en ready action där och...
väntar tills jag säger någonting dyker upp. Mm. Och då pilar jag dem. Alltså. Ja, jag ställer mig där och när jag ser någonting så kommer jag att rika. Så illa däran, på oligan. Va? När jag ser någonting kommer jag att rika. Ja, det var det jag sa hela tiden för alla, men det skulle fram och pillas överallt och grejer. Ja, jag tänker inte ragea nu och så kommer ingenting att banka på mig för då tappar jag min rage. Så. Mm. Är du klar? Stirra. Ja, det började ringa här. Ja. Vad fan. Så. Oh, någonting säger mig att det kommer komma upp monster nu, för jag ser ingenting i combat tracken. Men det är inte min tur än. Mm. Jo, det är din tur. Nej. Ja, ah, så vi tänker så. Not my turn yet. Ooh, I want a pet. Ja. Det här är vad ni I ser. I want one. Basilisk. Basilisk. En smisk, vadå? Någonting med smisk. Då ska vi se. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Alla är inom, ja. Vi ser ju ingenting, då kan inte anfalla oss. Ja, jag får flytta fram den ett steg, för den står där uppe. Den är ju därför jag inte ser den. Så att, nu. I can see it. Ja, den står där uppe på kanten, men ni ser upp till den där i alla fall. Jag ska se, Fimble hade en ready action där, va? Går den före dess nästa sak, eller hur funkar det? Fimble kan skjuta där nu. Det kan jag. Ja, då bombarderar man honom direkt. Och Asag kan ragea. Och Asag ragea, ja, just. Så om man blir rädd för pilen och backar ett steg, försvinner utanför synhåll och sen kommer tillbaka igen, då är din rage förbrukad. Oh, ursäkta, gav jag det typ så högt? Det tänkte jag inte på. Det är min sista rage, så att det är ingen fara. Nej, men jag slänger, antar jag om du nyss har haft en sida, jag har fortfarande mitt sånt här huntersmark igång då. Ja, du har inte varit inblandad den sidan så nej. Då är inte det. Nu får jag slänga en sån. Va, har du någonting kvar att slänga? Inga. Jag var inte med. Jo, så är det. Skjuter du, Finn? Yes. Jag ska slänga en hundred mark tydligen. Och sen bombarderar vi. Med piles. Okej, bombarderar kanske var att ta i, men... Per, ursäkta att jag... Men jag tror inte du får slänga både Hunters Mark och bombardera. Nej, han kan bara skjuta. Han kan bara skjuta utan Hunters Mark. Jaha, okej. Okay. Ja, men då skjuter jag ju bara. Ja, du får ta tillbaka din Hunters Mark. Ja. Du kan lägga den nästa rond, så... Ja. Arvan du missar. Slänger du missar ju ändå. Oh, jag får skjuta två gånger. Räknas det ju under en så här... Nej, du får skjuta en gång på ready. Okej. Okay. Va? Jag vet inte. Du får skjuta en gång tydligen. En gång får han skjuta. Ja, okej. Okay. Ja, men då så. Ja, men då... Ja, då... Alltså, man får göra en action, liksom. Alltså, så här, en... Ja, precis. Yes. Fast ett anfall är ju två slag. När man har... Och det jag menade. Nej, inte. Jag tror att fyra förflyttningar emellan. Ja, fast en attack action är ju... En attack action är fortfarande en action, oavsett hur många gånger du får slå under action. Men frågan är det om du skjuter upp ett anfall eller om du skjuter upp en action. Det är det. Nej. Ja. Men nu är det så. Du sköt en pil. Vi kör vidare. Ja. Det är Basiluskens tur. Ja, jag får ett skott så det. Vänta, säg någonting det bara. Någonting.
Ja. Bara. Ja, du missar. Då vill jag ha en constitution save från alla. Kan slå det här, men nu... Jaha, okej. Okay. Ja. Jag lyckades inte, alltså. Inte jag heller. Ska se, jag ska slå för... Påverkar här undead förresten? Jag slog för döfsen också. Nej, det påverkar inte undead. Nej. Inte den här gången i alla fall. Yay! Ska vi se här. Creature that isn't surprised can avert its eyes. Ja, men det vet inte ni om. Så det kan inte. Det står ju där. Uppenbarligen så kan vi ju det. Ja, men ni vet inte om att den kan göra så. Ni vet inte om att den blicken är farlig. För ni har inte slått ett bra knowledge-slag när ni var uppe. Ni vet inte vad detta är för någonting. Hade Klasen slått ett bra knowledge-slag när han slog där uppe, så hade han vetat vad det var för creatures och han hade kunnat informera gruppen att så här kan ni göra för att undvika detta. Men han är ju inte här, så det hade ju inte hjälpt. Nej, men det är därför. Men vår fråga är, nu, jag kan ju tänka mig nu när de kommer över kanten att det tar ett par sekunder att reagera så. Frågan är om vi vet om det så vi kan göra det inför nästa rond. Nja, ni... Ska se här. Det kan man ju säga. Alltså, efter första där så borde man veta om det sen, ja. Precis. Då vet man att det har någonting med blicken att göra för att ni får den här kontakten med den där liksom. Det kan man ju köra. Nu ska vi se. Restrained, vad innebär det att man, när man är restrained? Då är man fast. Fasthållan. Ska se då, om jag får upp min players handbok. Då fan snabba och googla den här jävla bokjäveln. Conditions. A restrained creature's speed becomes null, and it can't benefit from any bonus to its speed. Attack rolls against the creature have advantage, and the creature's attack rolls have disadvantage. The creature has disadvantage on dexterity saving throws. Yes. Men de kan fortfarande anfalla de andra, bara att man kan inte flytta på så de har disadvantage. Precis. Kan man säga. Men sen om ni misslyckas med nästa save så är det inte så jättebra. What? Men det innebär att vi som misslyckades nu, vi är alltså restrained. Det är så jag ska tolka det där. Ja, ni är restrained och håller på att förvandlas till sten. It must repeat saving throw at end of next turn. On a success, the effect ends. On a failure, the creature is petrified until freed by a greater restoration spell or other magic. Ska vi se. A creature that isn't surprised can avert its eyes. Så det kan ju göra sen där då. Men de måste ändå göra saving throwet och lyckas, annars är de förstenade. Jajamän. Så ni har ju inte inlett det jättebra. Happy, happy, joy, joy. Då ska vi se. Den kan ju bara göra det, va? Än så länge, ska vi se. Ja, är det, hur högt upp på väggen är den där nu? Går den att nå? Inte närstridsmässigt, då måste man klättra upp det. Mm. Då ska vi se, då är det Morgan som är restrained. Jag står ju där fast. Du bara känner hur kroppen börjar bli sten. Börjar stelna till. Oh, jag måste ha passerat 40. Döfsen! Anfall, basilisken. Skydda oss. Använda min bonus action att ge honom en... vad heter det? Order. En order, helt enkelt. Oh, sen är det ju lite svårt det här eftersom jag är jag har ju inte avertat mina ögon i och för sig, så att jag har ju faktiskt en chans nu att göra någonting åt den här, och det är ju faktiskt att
använda sista möjliga marginisera här nu. Så jag kastar en guiding bolt på honom. Ja men disadvantage. Just det, jävlar. Ja, bra till på mig där. Naturligtvis. Så jävla. Den missar precis han liksom. Precis. Du bara känner hur svårt det är att forma den här spellen liksom. Ja, jag är ju för stel helt enkelt. Mm. Och sen är det då fel gubbe. Varför har bägge markerade för? Nu gör så här då. Så, nu. Och ställa så där. Så. Men han når alltså inte upp och slå nu. Nej, man tolkar det. Nej. Då gör han en ready action att slå när eventuellt någon med basilisk kommer ner. Amen. Ja, jag... Du bara märker att hela gruppen där så liksom bara sölas ner och man ser liksom ansiktet, händer någonting med huden på dem och sånt. Bara, what the fuck? Du märker jag, liksom inte av det. Jag vet inte om jag skulle ha sagt det nu eller om jag säger det nästa gång det är min tur eller vad det är, men i och med att jag har råkat ut för det här nu så försöker jag ju vända bort blicken eftersom jag märker att det blir påverkad av det här. Ja, alltså det märker jag Sill också. Det är bara att han står emot effekten på det. Han märker att det är någonting. Vad fan är det med den blicken? Jo, men jag tänkte ifall du vill att vi ska säga... Du ska göra saving throwet också, tror jag. Ska jag göra saving throwet nu? Eller, alltså? Ja. Ja, vi ska se. Det var väl end of... Ja, precis. It must repeat the saving throw at the end of its next turn. Okej, men är det på frågan hans är om det turn, nästa turn? Ja, för frågan är om det här är på hans turn det här sker. Eller om man slår sitt constitution. Nej, du ska nu slå det nu tror jag, för det är din tur nu. Okej. Okay. Ska bara se, basically at the start of... Nej, of its next turn. Så det är basiliskens nästa tur så ska alla slå sitt constitution. Ja, men det pratar ju om creature. Force a creature to make a constitution save throw. It must repeat the saving throw at the end. Ja, det är väl det. Turn. Ja, precis. Lite ja. För att liksom du tar ja, igen oss här, men... Jag slår. Woohoo! Ni ser hur vad heter det? Morgan får en klart gråaktig nyans över hela kroppen och skinnet krackelerar, spricker upp med den sista rören som han stannar av och liksom låser sig i en pose. Han försöker hålla upp ena skölden för att skydda ansiktet från blicken och höjer hammaren eller flailen för att anfalla. Han står där och sen som för en evigt fastnar i den staty där liksom. Kanske skulle mejsla bort skägget men han står där. Jag skjuter i alla fall fanskapet med min pilbåge. Vänta, ska man se varför. Jävla. If you can see the best lead until the start of the next one. At the end, ja precis. Yes, vad gjorde du där nu, sa vi, vet jag. Sköt en pil mot fanskapet. Jajamän. Jo, oh, det blir en träff. Nej, jag glömde lägga på plus 5 så du missar. Så den miss. Som sagt, var jag är beredd att undvika hans blick om han slänger den igen. Jajamän. Men vad fan är det andra? Varför kommer det försvinna han helt ifrån? Så. Va? Men då är jag frågan. Jag misslyckas ju med mitt saving throw. Ja, du gör det efter du gjort din turn. Ja, okej. Okay. Nej, men den första var ju misslyckad. Ja. Det innebär att du är ju restrained. Men du kan ju anfalla med avståndsvapen fast med ett disadvantage. Okay, ja, men då. Ja, du kan göra din handling som, dina handlingar som vanligt, men du måste göra saving throw när du är färdig sen också. Precis, du får inte förflytta dig. Samma ja. Ja, med samtidigt smak nu och sen bombarderar vi bara. Den är inte skadad för jag missar. Du har disadvantage på anfallet också. Ja, men vad fan. Jag väntar då. Ja, 25 eller 20. Ja. Jo, det var bättre än vad jag gjorde. Du kan ju lägga din Hunter's Mark med. Ja, men han sa att han gjorde det. Ja, ja. Då ska vi se.
Nej. Låt oss göra det. Ja, you go, Duff. Disadvantage. Den är bättre ju. Det är träff. Nice. Och Kallen dött. Yes. Det är inte omöjligt. En träff, säger du. Då gör vi så där. Och så lägger vi till en P6 där. Och så gör vi så där. Allvarligt. Dör man om man... Nej, han är förstenad. Han är förstenad tills dess att han bryter den försteningen, ja, på magisk medel. Mm. Och den som kan göra det är ju Kalle då. Så väl... Bekymmersamt. Så, då har jag gjort mitt. Men ska jag slå till Constitution-slagen då? Mm. Vad tur att vi kunde spela idag. Ja, det blir inte så länge. Fimbul, ja, vad sa du där nu? Damage 17 sa du. Ja. Ja. Jag misslyckas med mitt andra Constitution-slag också. Ni ser väl scenen. Ja, ni ser att han också blir en staty där nu. Välter fast i ur berget. Och han rör sig inte mer. Asak. Rage och känner hur kroppen börjar förvandlas till sten. Misslyckades du också med slaget, Stefan? Mm. Ja. Jajamän. Mm. Så du kan inte springa framåt med? Nej. Han är fast. Det är dödsen det hänger på igen. Here I come to save the day. Han blir där då. Om jag drar min battle axe och använder den som ett kastvapen. Ja, jag vet inte om man kan göra det med battle axes. Jag har klart med improviserat kastvapen, med inte annat. Det är disadvantage, va? Fast det är ju annars en dos. Jag kommer ihåg, eller om det är bara en skadande. Nej, han har ju disadvantage en dos, så det är skitsamma. Ja, japp. Yep. Så gör du det. Det är bra. Då får du ja, vanlig. Vanliga attack, va? Ja. Japp. Yep. Nu får ju han advantage på dig i alla fall. Det har han ju ändå, så att vem bryr sig. Men då går det på dex istället för styrka, va? Ja. Åh, vad synd. Det betyder att jag har ett mer. Eller har man något minus för att det inte är ett egentligt kastvapen? Mm. Ja, alltså, ja. Fan var det med kastvapen i detta spelet nu? Det är väl att... I och med att det är ett vapen som inte är ett tilltänkt kastvapen egentligen. Ja, nej, alltså, eftersom det är så många jävla disadvantage-grejer så behöver du inte använda reckless attack, för det kommer vara disadvantage på det. För det är flera grejer som avgör det. Du håller på att bli sten och allting, så att... Nej, disadvantage. Men du har inte använt reckless attack helt enkelt, kan jag säga. Det spelar ju ingen större roll. Jag kan lika gärna använda det, för att han har ändå advantage på mig. Ja, det, ja, men det spelar ingen roll. Nej, det spelar ingen roll. Så att... För ingen effekt. Men kasta det med disadvantage. Det var väldigt många statusgrejer han har dratt på sig där borta. Döv, blind, stum, paralyserad, allting stämmer just att... Radioaktiv. Helt okej, tack. Men det räcker inte. Du är ju fan tragisk. Sen, jag skulle vilja ha med. Han har bara plus 5, men lyckas med sådana där. Du kan kasta ditt andra vapen med om du vill. Nu ligger det ena vapnet där uppe. Eller battleaxe om du vill. Jag missar ju, så det kanske... Hamnar nedanför väggen? Nej, det hamnar där uppe. Eftersom jag säger det som GM. Vad gör du sen?
Ah, jag skickar väl warpicken också då. Det låter så fel. Warpicken! Det pickarna loss, det är vår. Ja, men det blir bra. Snyggt. Det blir bra. Ja, okej, okay, det är inte så snyggt. Den landade ni anför däremot, för det var så dåligt kast. Nu vill jag ha ett save till. Hur fan var det nu? Nej, det var inte att du fick plus på någonting när du rage. Nej, det stämmer. Och han förvandlas med dig. Helvete! Vi ser att han blir sten. Denna går ner och hoppar på döfsen. Ja, men han hade ready action där, va? Mm. Jajamän. Döfsen hade en ready action. Jajamän. Så nu... Feel the breath. Tänk han, för han får inte säga någonting. Han kan inte säga något. Ja, du spelar ju döfsen där nu. Precis. Det ska vara döfsen. Feel the breath of Moradin. Tänk er, döfsen. Han får en bra träff. Eller nej? Ja, nej. Det hade kunnat gått bra, men nej. Tror jag att han kan prata lite. Det enda vi hör i vårat förstenade tillstånd är spleen. Han är ju... Ja, klar. Ja. Det vart en halvdålig träff. Den är för slämmig och hal för att kunna göra någonting. Då får du försvara döfsen där. Ja, du sätter plus eller minst 2 på t-shirtan där. Yes. Fel. Det vart en T12. Damage. Ja, men det var det högsta slaget hittills idag. Oh, 16. Oh, piercing poison. Men han slipper ju poison. Det gör han i och för sig. Det gör väl Asil med, va? Mhm. Är döfsen bort? Men vad fan. Ja, nu är det inte värt att spela längre. För nu är döfsen väck. Ledsen. Där var det... Den bara sliter zombien i bitar. Ni hör ett stenaktigt... Liksom, något som krossar sten när Morgans förstenade käka försöker röra sig grann. Döfsen! Nej! Bäste vän! Och enda! Din skuld till mig är betald. Vila i frid, döfsen. Ja, Morgan kan inte göra någonting. Då är det Asil. Mm, ge mig ett ögonblick bara. Just det, också av som svar. Känner ingen press, Asil. Alltså det... Den är inte farlig. Jag tycker det är trist att det inte är Vandor som var... insisterar på att klättra upp och kolla att inte han är med och liksom... Allt detta är klart. Gör någonting här. Tänk vad är den situationen där Sil är det. Man ser hela gänget lite statyer. Döfsen slits i stycken så bara... Hopp! Fan! Det borde varit världens jävla wisdom save på det varenda runda liksom. Fem, tio, 15, 20, 25. 30. Om du ska verta isen nu så räknas det ju som att du inte ser den heller. Disadvantage, va? Ja, vi får kolla det. Alltså det blev väl att man är blinded, va? Alltså det blev väl typ samma. Måste det väl vara. Vad vet jag om basilisker och brukar de slå sönder sina... Du vet inte ett skit. Ingen av er vet ett skit om basilisker. Ja, jag får a blinded creature can't see and automatically fails any ability check that requires sight. Attack rolls against the creatures. Ja, den har attack, den har advantage på dig och den attackerar dig. Och du har disadvantage på den helt enkelt. Så är det. Men du slipper ju constitution saves hela tiden då ju. Round 2, fight!
Pew, pew, pew. 18. Det var faktiskt en väldigt bra disadvantage, måste jag säga. 19 här nu då på din tärning. Nej, det är bara 15. Du träffar. Hur är det? Oh, snyggt. Asil, han känner att det gäller, så det liksom bara sätter sin shortbow. Och den väser till. Snyggt träff, vet du. Ja, det känns som en party wipe där på ska väl. Inte om du springer. Med den attityden så, ja. Party wipe väldigt nära. Ja, det är jag ju färdig där. Sviker ens mod så sviker resultatet också. Man känner ingen press, Asil. Du har att se. Jag har inte mycket val på ett annat. Vadå? Kan du överleva? Nej, det är... Ja. Då? Man har alltid ett val. Den attackerar... ska vi se här. Den, ska vi se. Vad fan? Så snabb är den. Ja, okej. Okay. Nej. Den stannar där. Sen är det du. Ja, då rör vi oss. Det här kan bli spännande. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Och så skjuter jag. Värst är att jag har inte många pilar heller. Wow. Om du tar ett varv så kan du bända loss några från Fimbul. Ja. Stenpilar, det måste ju faktiskt vara riktigt bra skada på dem. Träff. Så har du lite tyngd i dem. Mm. Ett stenpilar. Sätt ett nytt skott igen. Undrar vad de lever av normala fall basiliskerna här. Mitt inne bland ödlefolket. Ödler antagligen. Ja, men och mitt inne bland de här klärikerna och hans folk. Med barn? Så tur att du ragear. Inte för att vet om det hjälper. Men... Ja. Han är jävligt som han för den här folk. Mm, ja, det blir ändå du är ju fortfarande i rage också, så det är ju halva den damagen. Sen är det ju poison damagen visserligen är ju borträknad på det. Vi ska se. Ja, men det är 102 T6. Vi ska se poison, 2d6 poison är det där av den, ja. Var den femma på den? Ja, precis. Ja, precis, det måste ju vara den andra där. Så de fem kan du inte halvera då. Jag får totalt 10 i skada. Ja. Och då är det Asil. Jag tar ett steg dit upp. Den här gången tittar jag faktiskt på. Asag är riktigt skadad, Morgan med. Ja, men vad? Jag skjuter inte och träffar istället. Du suger. Det är lustiga att se. Oh, så nära. Ja, du träffar Asag. Nej, det gör inte. I love it. Ja,
Vad gör du med? Eller du tar... Jag kan inte göra det mer. Jag attackerar den Assag. Kan jag plåna ditt Huntress Mark? Absolut. Ja. Det är ju snitt fram nu när inte jag använder det. Det är så jag antar att det fungerar. Då ska vi se. Detta blir ju 9 från Poison. Och 6 från vanlig Piercing. Så det är alltså 12 vi skadar totalt. Ja. Fan, har du kvar 3 HP va? Japp. Nej, man hör inget, man bara ser. You can do. Då ska vi se då där Sill. You had to ask. Den verkar strunta helt i det här Sill i alla fall. Vänta bara sekunder bara. Ja, vi går ingenstans. Bokstavligen talat. Alltså, inte för att vara sån, men ville du inte spela ikväll så hade du kunnat sagt till. Jag vill inte passa det här på oss. Ja. Tyvärr så hade inte det räknas ju inte som någon sneak eller någonting heller, för det är en del någonstans. Nej, precis. Du kan inte få en sneak. Ja, skjuter väl då? Ja, men om man fokuserar på mig och vänder arslet till så borde han ju kunna smyga upp på honom. Nej, det räknas inte som det. Du måste vara able to battle. Du måste vara ett threat. Och fast så lyckas han med snikslag. Om han lyckas han med snikslag så måste det ju funka ändå. Det funkar. Menar, han har ju vänt arslet till och kanske, ryggen håll på honom. Det hade man kunnat köra på visserligen. Det kul. Ja, men jag rör med 20 lite närmare där. Och sen så skjuter jag. Tittar du på han eller? Ja. Det spelar ju ingen roll. Om han står med ryggen mot så kan man ju inte se ögonen ändå. Nej, det måste vara på dens runda också. Det är den som gör själva attacken. Men bara så jag vet om han gör det nu i sin runda, för då gör han det ända tills det är hans tur igen sen. Det var ju rätt bra. Oj, nu har sen plus 3. Ja, om du träffar i alla fall. Det var ett bra skott. Vem menar du? Sen har vi sy... Va? Vad sa du? 5? Ja, hade han inte plus 5 på sin dag? Jo, jag råkade slå för tid, så han har ju egentligen en asylträffare. Det spelar ingen roll i det, eller? Nej. Ska vi se. Du sätter en pil till i han där. Han börjar se riktigt sargad ut. Vad synd. Gör du något mer? Hitta ner i backen, till exempel. Ja. Ja, precis. Ja, det kan du inte göra nu, för du har sagt att du såg. Nej, men jag snikar. Snikar kan du göra sen när det är din tur. Ja, det är min tur fortfarande. Ja, ja, men då får du slå en snik om du gick dit. Men då har jag ändå skjutit på honom, så det är skitsamt. Ja, men jag snikar nu. Jag har ju 2 handlingar. Eller, ja, ja, men du har ju skjutit på honom, så han ser ju det liksom. Han ser ju inte, för han har ju röven åt bara. Ja, men du har skjutit på han. Alltså, för helvete, seriöst. Du kan inte snika. Du har skjutit på han och du har träffat han. Han är fullt medveten. Herregud. Nu jävlar är det jag. Jag står still. Ja. Den vänder sig om och gör en gaze. Hallå, jag då? Nej. Ja. Säg VT, den ligger där. Vad i helvete, oj. Snyggt.
Snyggt, vet du. Svedig är väl den där. Ja, den kan bara göra det på sin runda så att det är du. Man kan förflytta sig mer om man vill. Det gör den inte. Nej, men den, kan den försvarar liksom sitt mellanmål där just nu. Så den vill vara kvar där och fortsätta käka på mellan. Ja, jag försöker att titta bort. Och så skjuter jag. Här är min sista pil. Om han fumlar när han tittar ner, skjuter han sig själv i foten av mitt tag. Du kör på... Mm. Du tittar ner nu, sa du. Mm. Ja. Oj! Duttade till med sig. Det sänker han! Elin! Åh, oh, fy fan! Snyggt jobbat, vet du! Du är till det återstående problemet här! Du tar mig till frys! Jag går upp till övervåningen och pratar med Pestina, tror jag! Du beger dig. Ja, jag får prata, skynda mig upp för trapporna allt jag kan och ska prata med prästinnan som är strax ovanför trapporna. Med de andra. Gärna. Förbannade vandor. Så jag springer snabbt fram till det. Skynda, kan du komma och hjälpa mig? Fort. Va? Hon går iväg från folket där och springer mot där liksom. Vad är det som har hänt? Ja, de har blivit förstenade med basilisk där nere. Jag kan fan ingenting göra. Så fort. Basilisk? Ja, hon bara springer med. Kan du göra någonting? Nej. Jo, det är ju bara att springa dit. Jag hoppas hon kan göra något i alla fall. Ja, precis så. Ja, du ser, de är förstenade hela bunten liksom. Jag hade tur att klara mig precis, men... Jag vet inte vad jag ska göra med mina kamrater här. Ja, vad du tycker. Kan du... Hon går fram så här liksom och titta på dem så... Basilisk. Du oförstenar dem i midjehöjd, ungefär där de har sina börsar, om du... Så hon sätter sig ner vid den där varelsen, bara, det är den här. Är det den här som har gjort allt detta, menar du? Ja. Nej, det där är döften. Ja, hon börjar rota innanför sin mantel där liksom så, och tar fram scrolls liksom så. Och lägger en besvärjelse på... Börja med Morgan, han kanske kan hjälpa dig. Ja, och lägger besvärjelse på alla tre där liksom så att de... får väck sina... Åh, tack så mycket. Tack för hjälpen. Jag var orolig där en stund. Ja, jag var glad för att den här besvärjelsen hjälpte. Ja. Det krävs den lite starkare versionen om den ska funka mot just förstening. Jag är glad att jag kan hjälpa och jag hoppas att ni mår bra igen. De behöver nog allihop vila en stund tror jag innan vi fortsätter förhoppningsvis. Så. Är man medveten när man blir så där förstenad? Eller? Nej, inte så förstenad. Ja. Nej. Ni vaknar ju till nu liksom att vad fan har hänt liksom. Jag avlossar pilen där som står framför mig. Jag bara så bara, whoops! Ja, pilen förstenas i luften och så bara fortsätter den. Är det okej? Ja, det där vill jag aldrig vara med om igen.
Detta, jag skulle ha detta till folket här, säger hon, men detta kan ni också, detta har ni större behov av just nu, så hon ger er full hop i allihopa. Oj. Oops. I need a vacation. Tack, tack, tack. Förstår inte vad hon menar. Jag hade ju hela 3 HP kvar. Ja, ja, ja. Du med och... Silska och full där. Ja, precis. Döfsen då? Ja, hon tittar ju på den här högen, skeletthögen där, eller den zombiehögen. Säger ingenting liksom. Jag går fram, ställer mig på huk bredvid Döfsen och lägger honom fridfullt till rätta på backen där och slutar hans ögon och sen ner och ber en kort bön till Moradin. Och... Ja, hon tittar liksom lite sorgsigt på det där innan och säger så att försök inte gå den vägen, mäster Dvärg, säger hon bara. Jag står där och säger tacksamt ord till Döfsen över allt han har hjälpt oss med och härmed är din skuld till mig betalad. Vila i frid, Döfsen. Morgan, det här är en styggelse, säger hon bara efteråt. Det är... Du använder den mörkaste formen av magi när du gör så här. Och det lämnar sitt ärr på världen när du gör det. Nej, det blev bara en liten hög. Jag tror inte Moradin hade varit så jätteglad. Jag tror inte Moradin är så jätteglad, rättare sagt. Nej, det... Men det är inte för mig att bestämma. Jag vill bara försöka guida dig. Jag har sett mycket ondska i de goda gudarnas världar. Vad menar du med det? Jag har sett många slag. Många goda män som har gått förlorade till ondskans pilar utan varken rim eller reson. Mm. Sånt som goda gudar hade kunnat undvika med en fingerknäppning. Jag tror inte det är upp till mig att avgöra vilka verktyg som är i sanning onda eller goda. Spira kallar onda. Den här ondskan kan smitta av sig, Morgan. Det man kämpar mot kan man bli. Ja, jag... Jag vill bara att du ska vara vaksam. Nickar lite tyst samtidigt som jag fortfarande sitter på knä bredvid Döfsen. Jag ber mig upp till folket igen så de vet att jag fortfarande finns kvar här. Men jag hoppas att jag har kunnat hjälpa till på bästa möjliga sätt. Ja, tack så jättemycket. Jag är oerhört tacksam. Jag var inte beredd på att det här skulle hända. Så det är alltså Quarion och Evander kan ju vara där uppe med rent så med, kan man ju säga på ett sätt att de hjälper henne och så. Så att med folket där och så. Så det blir väl lite mer passande så. Ja, vad säger du, Assag? Ska du klättra upp och hämta dina verktyg? Ja, jag får väl klättra upp och hämta yxan. Min warpick låg ju nedanför. Ja, du kommer ju upp där sen och begär dig ner igen med din yxa. Alltså. Ja, kollar och lyssnar och ser om jag hör något ljudet ifrån några andra sådana där. När jag ändå är där uppe. Kommer 3 till. Yay! You can take them. I charge. Säg mig, Fimbul. Ja, det var... Har du gått om pilar? Är någon av mina 3 pilar som har överlevt det här? Det är väldigt mycket sten runt omkring, så hur många pilar sköt du? 3. Ja, kan ju kolla efter mina också, då var sköt jag Kan börja med Fimbul. Sköt du 1 pil? 3. Så det är 20% säger vi där. Vad fan är det 5 för? Jag slår ju fan 3 10-100. Varför blir det en massa 10-10 med då? Nej, vänta, jag fan, det är ju dubbat. Jag är som dum i huvudet. Så. Då ska vi se. Inga pilar var hela för Fimbul. Räcker slå 10-10 egentligen?
Hur många hade du där, vet du? Jag har försökt räkna det, men varje gång du slår så scrollar ju det här iväg. Ja, just det. Ska vi se. En... Slår jag hans perception också. Ja, men va? Fantastiskt. Nej, du har inget mer där uppe, Assag, från vad det skulle kunna vara. Kan jag få räkna bilarna? Ja, nu var det Assags fel. Ja, jag skiter i att räkna. Jag sköt väl ungefär 5 pilar. Ja, jag tror det var 5, va? Det är osäker, du måste nog räkna. Ja, jag tror att du får räkna. Jag tror att det var 7. Du har inga pilar heller. Oh well. Skiter vi pilar framöver. Jag greppar en näve och slänger över så du får 10 pilar kanske. Mm. Tackar. Nice. Tack. Jag har fan 3 jävla kåger på mig så att... Ja, du har räddat hela jävla gruppen, vet du. De har inga pilar, men du har 3 kåger. Ja, de är ju inte fulla kåger direkt. Det var extremt nära en party wipe. Vad gör ni? Jag sörjer döfsen. Släpp din jävla animerade benhög nu. Går och bankar lite grann på barden. Han är inte här, han är uppe hos Jenny. Går vi upp och bankar på honom? Mm. Nej, vart var det? Någon här ska du få göra en ny karaktär efter den här grejen. Men så hörde du någon mer där uppe? Ja, hörde jag något där uppe? Jag tror på kolla. Nej, jag sa att du inte hörde. Ja. Okej. Okay. Det missade jag. Mm. Så ja, känns nästan som om vi behöver vila innan vi fortsätter, eller? Nej, ja, det går bra. HP-mässigt så är det helt okej. Men du har inga rage kvar? Nope. Jag börjar bli lågvatten på det mesta just nu. För mig, vi hade ganska taskigt med spells och allt möjligt redan innan så. Jo. Ja, det blir ju inte sämre efter det. För så är det enda som har hänt att du blivit om en rage. Och, ja, i och för sig Morgan blir av med en spellslott kanske. Blir av med en spellslott. En level 3 spellslott. Ja, nej, men jag känner mig själv ganska liten här. En liten chockerande upplevelse, minst sagt. Jag ska nog ta och sätta mig ner. Den är ju alltid liten. Hörrni, vad säger ni? Ska vi ge oss av härifrån tillbaka mot Kaldahar nu? Eller tror ni att vi har inte gjort det vi är här? Vi har ju inte uträttat det vi är här för. Vi har inte hittat Heart of the Mountain. Heart of the... Whatever. Heartstone Gem. Nej, men vi har faktiskt... Vi har ju befriat byborna här. Vad hjälper det om vi inte får komma till rätta med grundproblemet att det blir kallare och kallare och stället börjar frysa för dem? Ja. Vi måste ju hjälpa dem liksom. Ja, nej, det är sant. 4 dagars resa ifrån Guldar. Ja, det är sant. Lite onödigt att rämna bort och springa tillbaka hit. Ja, nej, men ska vi inte bara försöka ta och pusta ut en liten stund och så fortsätta här? Ja, alltså rent tekniskt sett så ska vi tjäna på det här. Då måste vi ju vila en natt nu. En long rest, ja. En long rest, ja. Och då är det väl lika bra att vi går upp en våning. Ja, okej. Okay. Om vi inte sätter upp, om inte
Karjan kan sätta upp sin tiny hat här inne. Han är ju där uppe med de andra. Ja. Jag tror att vi alla är på samma ställe. Ja, då går vi upp. Jag tar farväl av Duffson, så vandrar vi uppåt. Ja. Ska bara få ut det här med sig. Då så, då tar vi en paus bland alla andra då. Låter som att Per redan har gjort det. Satan vad trött jag blev alltså. Shit. Vi kanske behöver hämta en öl kanske. Man skulle måste ha något att greja med att äta eller dricka. Ja. Det hjälper en väldigt. En öl äter ju jättegott. Kaffe. Ja, ah, det vågar inte. Nej, då behöver han bara springa på toa. Jokes on you, jag behöver springa på toaletten i alla fall. Nej, men ni tar en long rest där uppe då, ja. Mm. Vi försöker vara med i alla fall. Oj. Hund någonstans. Va? Nu råkar jag ta New Day där, men det kan ju inte spela så stor roll. Jag vet inte om det skulle vara det. Nej, det är skitsamma. Ni ska bara ha en long rest där ju. Det blir väl New Day, eller? Nej, inte denna gång. Nej. Ursäkta, jag var tvungen att hämta en öl. Det pratas så mycket om öl i den här chatten, så jag var tvungen att hämta en. Men ni restar där utan några problem de 8 timmarna. Har vi restat? Vänta, ska jag trycka på rest. Är det en ny dag? Nej. Ooh, I feel refreshed. Tiden har alltså ingen mening här nere. Ooh, hörni, jag ser att jag har ju inte tillgång till Greater Restoration. Vilken tur att hon hade det. Ja, det är tur att vi har en cleric som vet vad hon sysslar med i alla fall. Jag sätter och funderar på, om man blir förvandlad till sten, dör man då? Det beror på. Tydligen. Hur drar du på att hålla andan? Jag tänkte, kan man använda Revivify för att väcka dem från de döda? Nej, kan du inte. Du är ju sten. Ska du väcka sten? Du är inte död, alltså det. Ja, det är det för när om man är död eller inte. Nej. Så Revivify. Mm. Och ska vi ta spindlarna som vi hittar eller ska vi gå åt andra hållet när vi kommer nedanför dörren? Alltså, jag är lite imponerad här. Hon har alltså lyckats slänga minst 4 stycken. Ja, hon använder scrolls. Jo, men tillgång till minst 3 stycken 5th level spells. Ja, inte du det. Ja, jag. Det var inte illa. Hon är rätt vass. Mm. Men det är rätt imponerande att vara sill också och rädda hela gruppen. Ja, det har jag inte fått något tack för. Inte skit. Har du inte fått något tack för det? Jag vänder mig mot I'll alla. I'll get around to it. Where are your manners, boys? Thank the guy.
Thank him. Now. Tack honom. Det är han väl förtjänar. Jo, men jag sa ju för fan tack. Det gjorde jag ju. Tänker jag inte göra fler gånger. Ska vi... Varsågod. Jag såg inte honom. Åh, tack, tack. Jag såg aldrig honom göra någonting. Okej, mina ögon var förstenade. Men faktum kvarstår. I alla fall, ska vi ta svänga höger här eller ska vi... Nej, vi måste gå vänster. Ja, höger. Helt rätt. Ja, beroende på hur man ser det. Det är fortfarande strid också. Ja, den är inte avslutad. Nej, det stämmer det. Jag ska ändra den med det bara så. Tjoff, så. Nej, men höger eller vänster? Vi fortsätter. Ja. Samma väg. Vi måste ju kolla här nere. Är kropparna kvar så innebär det att det finns ju någonting där som vi kan få i ryggen. Men är kropparna inte kvar? Fel. Är kropparna inte kvar så är det någonting kvar där som vi kan få i ryggen. Så ta det lite lugnt här och invänta oss alla. Vi kanske ska Asil som går först och skaltar. Härligt att vara så. Vänta lite, fel. Ja, precis. Så vi kollar här. Är kropparna kvar? Basilisken och döfsan. Ja. De ligger kvar på backen här. Ja. Döfsan, du är kvar. Du har inte lämnat oss. Fan är ni kär? Och gitt i din benhög nu. Döfsan, är du kvar? Ah! Ska vi Döfsen, ta... Vill du hjälpa oss igen, säger du? Rise, my friend. Rise. Join us again. Kan du resa samma? Det kan. Det är ju en dökropp. Alltså du får sluta med det där. Jag börjar bli allvarligt irriterad på det. Med den där stinkande högen med oss överallt. Jag tycker det är hilarious. Det är du som luktar, bara så du vet. Nej. Det är allt du säger att jag tar fram en parfymflaska och sprayar. Sprayar döfsen full i parfym. Jag också. Nu kan du inte klaga på honom längre. Fan, jag väl. Jag har resurser. Ja. Jaha. Nej, men seriöst alltså, Morgan, du måste sluta med dessa mörka magier då. Nej. Eld ska alltså, bekämpas. Jag håller ju faktiskt med Asil här om att det är ingen bra grej att hålla på med sånt där. Men bekämpa eld med eld, det är problemet. Och andra sidan så har du hjälpt oss i tillfällen också, så att Det säger jag ingenting om, men som hon Döfsen sa för det är farlig väg. Jag säger ingenting om att det inte blir hjälpligt, men det är en farlig väg att vara och vandra. Vad vet du om det? Jo, du kan resa samma, ja. Du hörde ju vad Bästinnan sa. Hon vet väl lite om det i alla fall. Nej. Jag tror hon bara hittar på. Det är ju trots allt inte den sanna guden hon tjänar. Så, meh. Inte för att Morgan gör det, men... Ja. Han är ju gammal och gaggig, så att... Du kan styra han där, va? Ägget. Yes. Han är skadad, kan vara det. Är det fan full? Nej, det ska inte vara. Han får full hitpoints där. Ja. Yeah. Nice.
Här nere var det en återvändsgränd, va? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Jag smyger ner här och kollar lite. Men jag för mig det var det. Jag tar och klättrar upp här. Jajamän, en basilisk. Du vet att vi har ju lämnat en stans som kom tillbaka, så alla fiender har ju respawnat nu. Mm. Det är lugnt. Aj. Så jag verkar gå runt här. Jag ser inget alltså. Men börjar jag se spindelnät och grejer här, eller? Var någonstans? Det är jag i. Nej, inte riktigt. Ja, det var bara ljusgrej där. Jag tyckte det såg ut som en stort ägg eller något. Men jag ser ju att det verkar som det kan kunna gå vidare in i samma område liksom, så med spindlarna där. Att det är stor chans för det. Så jag backar tillbaka till de andra och säger det. I alla fall. Ja. Det verkar gå ner till där vi såg spindlarna här. Spindelnäten och det här. Så ska vi gå och kolla. Ja, det tycker jag. Det är någonting där uppe. Det var ju bara massa stenar, några juveler i väggarna där uppe, hörde jag på beskrivningen senast. Det finns ett rum med facklor och grejer där inne. Så. Vad sa du? Evando hittade ju en ädelsten där uppe. Där du är nu, alltså. Ja, men jag menar nere i det där stora rummet. Som har facklor och allting. Vad pratar du nu om? Jag har ingen aning. Här nere. Ja, det är det jag menar också. Okay. Det är ju här uppe, säger man ju. Jaha, jag trodde det var som en vägg så att man hoppade ner här. Nej, du har klättrat upp där. Ja. Okej. Okay. Ja. Hoppa väl ner igen. Tell me, Åsag. What does your flashy eyes see? That's offensive, man. What? Ja, ni har till 10 på er. Make use of your time. Kom nu med. Är det någonting vi ska fortsätta? Alltså, är det tomt där uppe så vi inte får någonting som faller oss i ryggen? Det vet jag inte, men vi... Nej, men jag tänkte... Asag, vi har varit där uppe och scoutat nu. Alltså, det är... Här var tomt. Det är tomt, okej. Okay. Då så. Då tycker jag vi följer Asen. Jag smyger försiktigt här nu. Jag gör tecken åt de andra och väntar här. Jag försöker hålla mig. Okej, okay, då väntar jag där. Ja. Oh. Och så smyger jag försiktigt fram här. Är du något? Ropar jag inte. Ska bara kolla en grej, jag vet inte så. Allting du säger jag med din gubbe. Ja, köp en Pepsi Light åt mig också. Nej, du kan slå en perception där, vet du. Alla slår det. Nej, bara vet. Perception. Ja, men vass. Han har druckit hegrön och blivit blind. Ja, det har vi alla. Ja. Då släpper jag pausknappen där. Jag ser ingenting än, för jag ser hela vägen bort igen på grottan där i alla fall. Ja, det gör det. Ja, så jag vinkar till med de andra och kommer efter, tar ett steg tillbaka, vinkar till med de andra och kommer efter det. Sen går jag långsamt fram. Jag ser att han vinkar på er. Då går vi också långsamt framåt.
vad? Vet du, du kan slå ett perception. Ja, alla kan slå ett perception egentligen. Slår jag? Ser jag någonting spännande här inne? Eller det är bara tot? Du ser det du ser om inte jag säger någonting annat. Skitslag. Nej, det där var ett skitslag. Ah, okej, okay, så bättre. Det är det som är så skönt med Foundry, att jag slipper beskriva hur grottan ser ut hela tiden. Ja, Morgan han får ju visserligen lite plus där med. Är det nej? Inte på den. Då ska vi se. Jag vill ha en perception till av alla utom vet, kan vi säga den här gången. Så perception av alla utom vet. Dufson briljera. My finger. Säger han och tittar ner på backen. Ja, jag släpper pausen igen. Där så ser du ju att du är på en avsats där. Som, alltså det är ju lite högre upp och det leder ju ut här. Alltså så. Så där kan man klättra ner till det. Aron, du får vara tyst och du ska vara inne. Ja, det var ju lite menlöst. Jag bara går tillbaka ner här till bakom den här bron. Där när du går ner där, Morgan. Ja. Så ser du att här. Ja. Är det liksom en jäkla massa spindelnät. Men det ser ut som också ut att vara en massa lösa stenar som man kan plocka väck där och liksom forma en gång in där om man skulle vilja. Oh. Måste man dra ner spindelnäten för att kunna rensa gången? Ja, ja. Och elda upp dem. Vi är inte så långt ifrån. Alltså det är det som en sån här tjock matta av spindelnät. Alltså sån här. Ja. Jag tänkte, vi är inte så jättelångt ifrån stället där vi slogs förra sessionen. Den stora kammaren där. Och där började vi gå upp norrifrån och såg att det gick åt det här hållet. Jag tänkte, det måste ju vara där någonstans då. Det här kunde inte vara något jätteintressant här om man ska vara... Vänner tillbaka mot Asil och viskar upp på gången där. Hittar ni någonting där borta? Annars tror jag vi kan komma in den här vägen. Ja, vi har redan varit där nere. Oj. Ja. Och du lägger också märke till två gems där du är med Morgan. Ooh. En violet garnet och en tourmaline gem. Så du lägger dem på vårt party sheet? Nej, de sitter fast i berget så det måste utvinnas med en mining pick liknande för att... Ni kan hugga väck dem med något vapen så med, men det minskar värde om ni gör det som sagt. Tyckte vi kom fram till att vi hade inga mining picks med oss. Vi hade bara pratat om att vi skulle köpa det, va? Barbaren har ju, men han vill inte låna ut. Det är ingen mining pick, det är en war pick. Det är en jävla skillnad. Ja, den funkar som en mining pick om man skulle vilja. Nej, det gör den inte. Nej, den funkar inte om barbaren inte vill det. Barbaren det måste ju sova någon gång. Skulle ni ha tänkt på när jag var sten? Nu är det för sent. Vakna upp sen från stenen och se att den här pickdelen är liksom helt så här böjd. Sväl zigzag. Ser ut som någonting från en tecknad film eller något. Ja, just. Som ett trasigt morro. Ja, jag tror vi fortsätter uppåt i gången och går åt andra hållet där uppe istället och se vad vi kan hitta. För där är ju bara eventuellt ett par spindlar och slåss med spindlar helt onödan. Det tycker jag är... You are correct, sir. Jag släpper pausen där.
Så vi går tillbaka och så tar vi andra hållet. Mm. No door was found. Hehe. Wee! Jag smyger ju tyst i förväg. Oh no! Jag var långt ifrån. Där var det. Ja, då släpper jag pausen igen där. Wee! Nej, det var pausat igen. Ja, backar tillbaka, seg och säger mer ödlor där inne. Slå ett stealth, alltså. Då ska vi se, jag släpper pausen. Nej. Så. Tydligen inte. Vi går med framtiden. Ja, jag väntar in de andra här. Var går du fler ödlisar? Du kan slå ett perception där innan de kommer fram. Mamma kommer en halvtimme. Ooh. Nej, ice roll. Minuter. Nej då. Jag ska kolla på YouTube på datorn så länge. Hon kommer strax. Be honom googla efter blå våffla. Bilder. Du hör ju en massa så här diskussioner från ödlemän av något slag där nere redan i denna gången. Det låter som de är ett antal. Mm. Det är flera stycken där nere i alla fall. Det säger du precis när de kommer fram till dig där, sen så har du ju hört allt detta redan. Så, vi har ju ett par alternativ. Antingen så stormar vi, hoppas vi överraskar dem, eller så försöker jag smyga in och... Jag sneglar väldigt snabbt mot barbaren innan han springer. Hörde du det? Alternativ. Menar du nu? Insinuerar du någonting? Tala klarspråk. Nej, never. Men jag stealthar och försöker ge mig längre in i här i rit här. Vad menar du? Ja, typ ner hit. Ja, du försöker gå liksom vid sidan om man säger. Ja, precis. Kan vi göra ett ambush och locka ut dem istället och att vi får slagläge i en smal öppning? Istället för att bara rusa rätt in. Här är öppningen till exempel. Om vi för oväsen här och ställer oss på varsin sida dörren. Kan vi inte försöka få ut dem här istället? Så de inte kan komma med en par tre åt gången. Sen... Vicka in dufsen och vinka till för dem. Smyger du... Ja, eller du smyger inte ner där, vet du, eller? Ja, jag hade ju tänkt det. Men nu ser jag att det står en ödla där också, så... Här. See anything. Men här ser jag att här har vi en stenvägg och här antar jag att det är en stenvägg. Vi har en öppning här då vi inte kan komma med ett par tre stycken i bredd. Kan vi inte försöka locka hit dem istället? Och så här är ju en massa större stenar i mitten också liksom. Okej, jag ser inte så bra där. Ja, vi kan ju rusa dit då och försöka ställa oss bredvid varandra. Det är en ödla i den här regionen så här och tyst och pekar. De rör ju på sig hela tiden där märkningen. Så... De står inte still liksom. Mm. Så jag säger här, kan vi här uppe kan vi förbereda ett ambush och så ropar vi och vrålar tills de kommer ut. Ja, bestämmer. Jag håller mig i bakgrunden. Jag sneglar på Assa igen. Hur mår du? Du har inte rageat. Hur mår du? Är det någonting som tynger dig?
väldigt massa frågor. Jag lägger en vänskaplig arm på hans axel. Rör mig inte. Hur mår du egentligen? Rör mig inte. Ja, nej, han är som vanligt. Han är som vanligt. Puss på. Backa bak här. Ställ dig bredvid mig så tar vi påstår öppningen här. Vart sa du att han var någonstans? Frågar jag Asil. I rage. Jag gör en facepalm. Hur länge har han rage? En minut eller? Ja. Ja, då får ni börja agera nu om ni ska liksom få någonting planerat innan den minuten försvinner. No, I rage and I run. Good plan. That's a good plan. Måste jag gå runt den här skiten här? Vad fan är det för frågan om? Där kommer du. Ja, han var först iväg alltså. Någon som vet vad som hände? Han springer rakt in där och ni hör att han brackar in i en hög sådana då ju. Hinner vi ta typ 10 feet steg innan vi kör igång eller är det? Ja, alltså, ser honom det kan ni göra. De borde ju veta vad som är på gång när jag börjar andas tungt. Precis. Och blir vansinnig. Om vi får flytta fram 10 feet. Ja, i alla fall så någonting. Där. Och så har jag gått fram lite grann. Yes. Jag börjar andas tungt. Och sen sätter jag mig ner och tar en cig. Jag flyttar mig. Sorry, I had a premature detonation. Funkar det där eller? Ja, det blir bra. Jag slår precis som vanligt. Men hinner jag damma på honom någonting innan? Ja, eller? Du får en surprise kan du få. Du springer rakt in i dem där. De är inte alls beredda på att ni är på, nej, att ni var här överhuvudtaget. Men eftersom ni inte planerar attacken så blir det, du stormar ju fram sådär liksom. Men det ger ju dig lite... Lite små XP ändå faktiskt. Ska vi se. Assag kan börja ta upp begin. Jag ska bara slå fram alla. Vänta bara på det tillfället som kommer när jag gör på det här viset och ni ser mig komma flygande tillbaka efter en fet smäll. Hey, jag ser bara börja, så vi hoppar ju ner till dig där. Så. Jag ser bara 6 stycken. Nej, 7. Och din rage är en del av detta nu då? Alltså så. Ja, alltså jag ragear och sen springer jag. Mm. Fireballs! Vad är det? Vårat magiker. Han sav. Ja, sen. Det är som vi kan se att det är... Ett par stycken shamaner med här så vet vi hur det kommer att gå här. Yep. När du kommer in springer på dem där de är helt förvånade. Liksom, ja. Hur går det, Asag? Jag tror vi springer åt andra hållet, va? Vi står här uppe och inväntar dem i vår dörröppning. Det är som var planen. Vi väntade så skit. Och det är ett träff. Med crash like sword. Bra hugg i handen. Han överlever. Jamen. Hur går det? Kommer en arm överlobbandes ifrån flickblottet. Oh, det går bra. Barbora. För nu gör grodig bäst. Det här såg ju inte bäst ut. Och andra slaget träffar han på skölden sen. Well, I'm done. Det är väl top of the order.
Jag är ju faktiskt inte helt sist den här gången. Då är det asyl. Nästan. Tar du bort pausen? Ja. 5, 10, fan, 15, 20, stabbi stabbi. Nu är den sådär lång igen. Det är så härligt att man ser som inga fiender. Då känns det ganska lugnt och tryggt. Ja, precis. Ja, om man inte tittar på combat tracken alltså. Ja. Det är inte alls detaljer. Nej, du kan fälla upp picknickbojen och allting där. Bara liksom det. Då ska vi se. Han slår på hand där. Ja, precis. Träff. Du sänker han. Kommer fram där och sätter svärdet igen sen. Först ett rejält greatsword-hugg och sen en shortsword i sidan där. Tar ett steg tillbaka där. Jajamän. Två steg framåt och ett steg bak. Och sen typ. Då ska vi se. Det där kan jag stå. Du blir attackerad, Barbaros. Det var du inte beredd på. Otippat. Åh nej! Kom som en komplett hopp. Ja, och du hade ingen reckless attack, va? Nej, där ute. Nej. Han får inget bollslag. Det märks att de är förvånade. Jag står och tittar på honom och... Really? Och sen blir han arg och slänger iväg ett bett. Oh, snyggt. Dra mig lite snabbt tillbaka och fortsätter kolla på honom. Du fintar och duckar undan där liksom från hans slag. Fradgan rinner ur munnen på mig, men jag tittar lugnt på honom så. Ja, du har bra kontroll på honom där. Döfsen! Döfsen, nu har inte jag gett några andra order, men vi är på väg framåt. Så jag tänker mig att han kan fortsätta gå sina 20 feet men inte göra något annat. Och även om jag ser nu att det finns någon här nere till rakt ner, så var vi på väg framåt, så jag tänker att jag får fortsätta gå framåt. Han bara fortsätter framåt. Fram, tänker inte ja. På det, precis. Ja, så, gudrot. Han är väldigt lojal, Duff. So, what's the order? Shoot everything! I don't even know what to do with this. Men jag förstår inte att folk har gjort Duff som här. Alltså. Yes. Vad fan, ja. Det är ju dumt att inte slå på någon som ställer sig precis framför en så. Det är ju vad jag alltid har. Lyfter svärdet, svingar och får ett bra sving och träffa. Men hur bra träffar han? Det är den stora frågan. Det får ni veta nästa vecka. Ja, vi håller här. Same bad time, same bad channel. Va? Minus 18, så det är 16. Nej. 14 är det. Okej. Okay. Ja, han är kvar, men han får ett rejält hugga i sig.
Då tar vi han på tillbakasvingen också. Det här känns onormalt. Jag har träffat med första och så missar jag med andra nu. Ja, det var tvärtom allt det annat. Ja. Just det. Ja. Ja, det är tvärtom dagen idag. Ja, verkar så. De verkar läst av det, för han sköldar likadant som den här gjorde. Vad ska vi göra? Nästa gång ska jag sparka han på smalbenet, min andra attack istället. Haha, didn't see that! Ja, de bara blir en avsikt. Han kastar spel på barbaren. Som kallas för heat metal. Not again. Damage. 10 fire. Och sen är det väl då, vad var det, constitution? Ja, om han vill hålla kvar i vapnet. Ja, om han vill fortsätta hålla kvar det. Vill du hålla kvar det? Om jag klarar av att hålla i det. Mm. Och så kastar jag det mot den där jävla shamanen nästa runda så fort det blir min tur. Nej, inte kasta tvåans vapen. Det går inte. Wow! Du, jag kan säga så här. Det spelar ingen roll om man träffar med bladet eller skalten. Så gör det fortfarande ganska ont. Ja, du ska bara få iväg skiten här ordentligt. Det är lugnt. Nej, jag släpper. Ja. Då är det Fimbul. Vad jävlar. Jag ska se. Vi hade en shaman där nere. Mm. Det var minus som jag skjuter på honom. För att stå folk. Ja, det får du. Ja. Får minus, vad blir det, minus 5? Ja, vänta, ska se. För han är bakom hinder också. Nej, det är han inte riktigt. Så att minus 2 kan jag väl säga där då. Jag flyttar fram en liten bit. Så. Ja, men då kan jag så värt. Jag slänger den där på honom. Swing! Du behöver inte dra minus på ditt slag, utan jag lägger på det på hans AC. Så att... Ja, okej. Och sen dundrar vi på bara. Tuff. Han kan inte försvara sig mot det. Träffa. Så synd. Tuff. Nice. Står han kvar? Jajamän. Ja, men då slutar jag till. Det är ett väldigt påskott. Kanske inte ens... Ja. Jag kanske inte ens hinner släppa mitt svärd. Nej. Det är så otroligt. På den andra sätter du mitt emellan ögonen och bara suckar. Väldigt snyggt jobbat. Kan slå Constitution save då, eller? Hur blir det nu för Stefan? Jag måste slå Constitution-slaget om man vill behålla vapnet ändå. Fast släppa vapnet gör han ju egentligen på sin runda. Så att han har ju det kvar i näven. Ja, men han måste ju ändå göra Constitution-slaget om man vill försöka hålla kvar vapnet. Ja, det behöver han inte. Nej, jag vet inte. Nej, det är inget som händer där, Stefan, utan du har kvar tvåan så det slutar glöda liksom. Badna ner lika hastigt som det blev stekat. Mm. Kan det inte vara bra för härdningen där? Det är ju bara... Det är skalten, hoppas jag. Inte hela vapen. Det är magiskt, det är lugnt. Han kastar ett spjut på Fimbul. Nej! Jag duckar. Ja, du är rätt i vart. Ja, det är bra kast. Duckarna. Nej, det gjorde det inte. Spela mig. Var en bra duckning. Han hade hela... Nej, han bara slicer till dig lite. 3 skador får slicer dig på armen där. You will die for this! Som basröst, allningen fick.
Sarsi. Det var hans favorit korta som vi gick hår på. Nu ska vi se, han gör väl... Han går faktiskt också på fimpen. Jag väntar där nu. Då blir det en opportunity attack på honom. Nej, nej. Det är inte. Han kommer alltså... ju utifrån här liksom. Okej. För du drog han precis bredvid där. Nämligen. Ja, ja, men han därför. Kan ju gå utanför. Det är mest bara att han flyttar stick liksom. Ingen bra attack. Slå. Vem är det han slår på? Fimbul. Oh. Ingen viktig. Ja, men jag tycker. Ja, missade jag precis. Inte fan. Sen biter han mot dig. Nej. Vad duckar jag så? Jävlar. Ja. Jävlar. You can take it. Au. Tur att han inte är en zombie, för då hade du blivit också. Ja, men de var bra. De har ju ihjäl händbossarna, så det är väl inga problem. You can aspire to be one. Vad blir det då? Det blir ju dans. Varför kan man inte klicka väck utan att stänga den combat tracken varenda jävla gång? Det är så jävla störigt. Ja, kan du inte klicka utanför combat tracken? Så han kommer dit. Så ser han Assag där, precis. Ja, han ska vi se, då ska vi se, då ska vi se. Han kastar ett spjut på dig, Assag. Nej. Inte jättebra kast. Missar. Och så har vi... Jag styr det lite lätt åt vänster från mig. Oj, stod du där, Asil? Sorry. Maga, är du? Det låter ju jättebra. Vi ska se om det här funkar den här gången då, i alla fall. Vi får se. Ja, de är några stycken, de här jävlarna. Manus potentis paro. Nu gör vi så här att vi... Där. L'espirant le gardien. Det var den. Och sen så beordrar jag Döfsen att anfalla närmaste Lizard Folks, min bonushandling. Sen ska vi se. Vad är det som har hänt här? Nej, det är han som har släckt på Sverige, så det är han som... Han har en sån posa. Jävlarna slängde på oss som tar skada konstant. Mm. Du får dra med dig seklen där också. Ja, jag ser det. Nu ska vi se här. Jag ska göra så här. 5. 10. 15. 20. 25. Märkligt att den där inte följer med. Det skulle ni kunna göra. Då. Nu ska vi se. Fyra stycken som är innanför den där. Och det var ju min action och min bonus action och min förflyttning. Så jag tar en turn. You can distinct any number of creatures you can see to be unaffected. Ja, precis. Start his turn and make a wisdom save, ja. Yes. 3D8 skada om man misslyckas med wisdom save. Och det är, du kör den som god, va? Alltså att det är angelic creatures, eller? Neutral. Yeah. Ja, men du måste välja. Då får du välja om det är, om du är neutral. Hey. Ja, men det är angelic.
Ja, precis. Jag är fortfarande inte ond. Ha? Nej, men ond är fiendish. Angelic or fey. Jaha. Precis. Okej, okay, förlåt. Nej, men då tar vi... Då är det fake creatures. Typ. Fairies. Ja. Ja, men det blir radiant damage i alla fall. Ja. Half as much damage på sig med. Japp. Tingeling tar runt och sparkar dem på bollarna. Men skadan på dem blir ju inte förrän det är deras tur, väl? Nej, precis. Det är när, nej, det är när de börjar så ska de slå sin save och få skadan. Jag ska bara gå på till. Ja. Du, jag fick in shamanen också inom radion där. Det var ju bra. Mm. Ja, jag ser inte de gubbarna som du... Nej, de är borta hos mig. Jo, nej, men jag ser dem inte genom stenen där. Nej, just det. Nej, jag ser inte dig heller så. Du ser genom sten. Det är en jävligt häftig pressspel faktiskt, den där Spirit Guardians. Yes. Präst, jag tror jag får den här för att jag är War Cleric. Ja, men varför? Nej. Utan ingår det som standard, va? Jo, den gör det väl. Ja, kanske han gör. Ja, jag tror det. Ja. De prästerna ni mötte av Talos hade ju med den här. Så. Men jag tror den ligger på listan bara som... Yes. Ja, det kan vara det att det här är ju sån som jag alltid har. Mm. Som alltid, som jag behöver inte ha som prepared. Jag älskar att de animationerna är med där nu. Alltså det är jävligt snyggt det. Då ska vi se. Vilken styr det är hans styr. Jag ska prova och ta bort den där en gång. Ifall du tar bort pausen ska jag försöka ta bort den där och se om jag kan kasta den på mig istället. Jag kan testa och se om det går liksom. Ja, om jag... Men det är inte jättejobbigt att flytta med det hela. Alltså, fan, det är ju bara men om jag markerar mig själv så här så svänger den igen. Du kan ju döpa de där små snubbarna som åker runt till Oracle. Skit, det tar längre tid om vi ska leka med den nu. Alltså, det gick inte. Vi har bara en timme kvar att spela. Så. Yes. Då ska vi se. Den här tjommen, han går ju på... Han gillade ju inte riktigt Asil där. Asil stack ju ner en lissad också. Så han slår på dig. Då slår jag på honom. Kan jag? Smukaduko. Ja. Kan gå. Ingenting är omöjligt. Det är väldigt tänkt i alla fall. Ja. Ja. Det här är bara en riktigt majs att han skyddar polarna på det viset. Eller ja, han skyddar ju inte dig för 5 öre. Men ja. Stå där, höj svärdet. Han får en bra klubba rakt med huvud på den. Nu vet du. Ska den träffa här? You can take it. Ja, vet jag. Jag är ändå lite uncanny dodge och lite sånt roligt med halvera skador. Och... Mm. Ja, jag väntar med att se hur mycket skada jag får innan jag bestämmer mig. Det får du inte. Om du avser slag. Ja, fan det skulle... Ja, vi kan säga att den träffar. Vilket den gör. Ja. Le damage... Det var inte farligt. Tre blad nu. Jag tror jag tar den smället. Ja. Jag vet att hans bett är värre. Han är hungrig. Det var ingen bra pricksäkerhet på det där bettet. Det hackade precis.
Borsta tänderna! Mm. Jag tar ett steg i sidled och attackerar den. Anna. Hjälpa Findulius. Det är träff. Snyggt. Fimble is in danger. Nice. Han får ett jävla stick i ryggen. Han är kvar, men det är barely det. Alltså, du får så ett jäkla bra stick i ryggen. Bara. Träff! Yay! Kommer min megaskada. Ja, den kan räcka för att sänka han ju. Och det gör det. Ja, det är bara tre skada. Ja, du sänker. Nice. Så du sätter två stycken samtidigt. Det är han alltså dolken och svärdet som... Så bara faller han ihop sen. Sen ser du lille Fimble på andra sidan. Vinka glatt. Står och vinkar på dig så. Hej. Tack. Thank you. You saved my ass, man. Oh, nu ska de slå ett slag alltså. Ja. Wisdom saving throw. Le wisdom. Kan du lägga upp den igen så att jag har den här nere? Du behöver inte ta att den använder en slott liksom, utan bara lägga upp den så. Det rakt inte. Då kan du slå den skadan. 3D8 Radiant. Holy fuck, vad hände nu? Jag vet inte. Oj, vad stor den blev. Jag ska inte riktigt vara så. Det såg lite stort ut. Varför blev det så där fan? Nu ställ till mig. Det blev alltså, så fan. Han är så mäktig nu, dvärgen. Ni bara ser, han är liksom ljuset själv. Och han är centrum av universum där, liksom ser ni. Hovrar man över så ser man ju rutsystemet. Men någonting blev ju väldigt fel där just nu. Han är AO själv där nu, liksom. Center of the gods. I am alpha and omega. Let there be light. Jag skulle säga mer att du är som ett tetrapack, inte alfa eller omega. Jag hade nu sketit ner mig om jag hade sett en präst göra det där. Men 13 är skadad får han i alla fall. Ja, men ta väck den. Jag kan inte. Ja, då får jag ta väck den lilla. Ja. Men jag kan inte ta väck den stora. Nej. Den går inte på väg. Jag kan inte heller få väck den. Prästen är för mäktig, GM kan inte stoppa. Vänta, om jag flyttar en gubbe, då flyttas den med. Då har du lagt in någonting där ju. Men har jag lagt in? Du måste kunna minska storleken på den då bara. Kan jag göra det alltså? Så att den blir de här 30 foten eller 15 fot ut så liksom. Ja, fast jag tror inte att det är jag som kan göra det. Utan du måste in på de här... dubbel A, animated effects, och lägga till någonting där. Det där måste ha blivit i samband med att det stod, alltså att den kommer fram i samband med att det stod skadan. Vad fan ligger de med anime? Jag har inte varit där på typ 1000 år, jag kommer inte ihåg under, någonting. Alltså, vad heter det? Game settings, längst ute till höger i jävla menyn. Och sen under mod, nu ska vi se här. Den översta av dem. Configure settings. Inte... Module settings. Och sen så har du tre olika settings. Module settings. Och då är det väl... Jag tror det här är antingen FX Master den går på eller Animated Animations. En av de två. Finns den på. Ja, det är Automated Animations. Sen Configure Automatic Automations. Jag frågar om det är för stort templet eller om det är... Om du går ställa in
Tempels på... Ja, de ligger ju inte med här. Spirit Guardians Aura. Ja. Radius Grid Squares, N, Opacity, Color Variant. Okej. Okay. Alltså det här kommer bara ta sån jävla tid att pilla med. Ja, jag tänkte, för mig så kan vi ha den gamla auran under. Det gör ingenting. Ja, det är lite större. Jag vet inte vad jag ska göra för att ändra det. Jag kommer inte ihåg ett skit av detta. Nej. Så att det är det som är problemet. Jag har liksom inte suttit och pillat med det just nu. Gör så här då. Ta bort min karaktär och så sätter vi dit en ny karaktär. Om du deletar en karaktär och sätter dit en ny. Så lägger jag bara ut templaten igen. Och så slår jag inte skada därifrån. Utan jag slår... Nej, jag precis använder det så istället för det blir rörigt. Nej, det var fel. Du la det på listan, gubben. Han tog det för dig. Ja, det. Men det är fortfarande, vad sa du, 13 skada, va? Ja, precis. På honom. Så det har han fått. Mm. Du ser de här lysande fejvarelserna flyger igenom. Alltså... Oracle åker runt och daskar till dem med tuttarna. Mm-hmm. Sen slår han på dig då, helt enkelt. Nej. Jag springer bort till Fimbul och slår på. Den behöver du inte ens slå för, va? Nej, titta. Den får du slå för. Ja, det var ju inte nice. Med stora marginaler. Du bara ställer sig som en tank mot honom med skölden och bara... Ta emot de där två slagen väldigt kontrollerat. Sen har vi en tjomme till som går in och ställer sig där och ska slå sin save. Yes. Jag ligger där uppe så jag kan ta den där. Han misslyckas. Så du kan slå 3D8 Radiant. Ja, det är inte samma 3. Det är inte 13. Nah. Nej. Det får vi slå om hela tiden liksom. Då har han bara 11 i skada. Ja. Men när han går igenom den här liksom... Han bara vrålar till så här. Och sen hugger han på dig. Advantage, ja. Har du? Mm. Just det, den behövde jag inte slå för. Men det kan jag ju göra ändå. Bli. Är det inte dumt att lösa bort... Lagen. De får bra saker gör. Han där, den jag kan använda nu istället. Ja. Det har ju passat ut. 12 piercing damage får du av bettet. Han träffar bettet som satan på dig. God damn it. I can take it. Come on. Have it you. Sen har vi... En helt annan. Ja, hur fan visst tror du det? Han får sätta banka på bevaren. Rude. Ska bara slå ett slag. Under 10 så fumlar han, ja. Så att vi, han får inte igenom sin andra attack utan han snubblar till. Så du slipper bettet också. Fumla till sig ordentligt. Sen är det dufsa. Nu ser jag har ingen synfaktor på dufsan. Så jag ser inte ifall det finns någonting åt höger där. Men om det inte finns någon inom två rutor. Så kommer han nog gå för att hjälpa mig borta. Det finns det. Gör det. Då får du flytta dit honom. För jag ser inte vart det finns. Han hjälper barbarens där. Yes. Då ska vi se här. Då kör vi en slam. Blir det advantage eller normal? Nej, normal. Uff, jävlar vad nära. Ja, nära. 20. But that one's wasted. It's gone forever. Jag vill inte slå ens. Säger Duffson. Och så är det en... Vilken list är han, just det. Då ska han få
Scrolla upp det. Ja, scrolla upp det. Nej, lägg ut den igen. Ja. Då är det. Det var rätt gött att ni fick väck den. Ja, du har inte slått concentration. Det får du fan slå för de andra gångerna, du. Det ska jag göra. Så det blir ja, för den träffen. Gud, förlåt. Jag fick ju 12 i skada. Det är helt rätt. Ja. Så det är DC-10 då? Ja. Ja, ja. Bara så det blir rätt här, liksom. Precis. Ja, men du har helt rätt. Jag missade det. Jag bara så seta nu när du la ut den igen. Bara, visst fan, det är concentration på den här. Och det är wisdom concentration, va? Nej, constitution. Nej, constitution på... Constitution saving inte då. Så var det, ja. Yes. Den är du väl bra på, tror jag. Ja. Jajamän. Så du håller kvar den och sen ska han savea sin DC-15. Ja. Gjorde han en. Nej, så det är dina tre D8 radial. Oh, nice. Punkten. Det var riktigt bra. Bara väser till där liksom hur de här fake-creaturna sliter sönder dem. Men han hinner drämma till dig. Ouch. You'll regret this the rest of your life. Both. Står som en tank med handen. Döfse så stod emot den. Var det? Jag var rätt siffror. Ja, men det är bara för att jag... Det är rätt siffror. Det blev sammandodast. Jag hade markerat honom bra. Kom åt bett från snabbt. Oj, den var värre. Den var värre. Han träffar nästan där, men det tar på rustningen istället. Han bara gnagar över sköldkanten. Så tänderna kommer över kanten. När man väl kommer igenom hans jävla sköld så har man en stor jävla rustning. Man måste tugga igenom sen också. Oh, Asak? Is that all you got? Don't answer that. Ta väl ett litet lätt kliv ner där då och sparkar den där i baken. Med svärdet alltså. Ja, advantage. Well, that advantage sucked. Det räckte. Men det träffade. Blir hur bra som helst. Kresslack. Ja, just det, Assa. Jag är kär i kresslack. Talv. Hugga han i ryggen. Rejält hugg. Ja, och så klyv jag honom på mitten. Kanske. Ja, det blir inte helt värdelöst, jag. Nej. Ja, det var precis det. Precis. Men, vad är det? Man. Det där är en 10-20. Så. Och du klyver han på mitten uppifrån och ner. Hopp! Huvud av, tack för kaffe! Nice. Något mer han ska göra? Drar jag mig tillbaka för att kunna försvara Dafsen och kanske Asil. I could use some help over here! Varför ser jag där jag ser? Jag ska dra ut templaten igen. Eller vad säger jag, den där? Blä. Det blir inte, nej precis, då ska vi se. Save. Ja. No! Ja, men då slår du skada, sen får han ju hälften. Ja. Den är bra. Det är det bästa du har slagit. Ja. Half damage, boom. Väser till ändå liksom, men lyckas finta av de här jävla själarna som susar runt och kommer fram till dig. Finta av de, många av dem i alla fall. Fan, vad du är omringad, du är jag jävlar. Jo, jag bara känner. Han krittar dig. Nej, vad det här är 20 på. Ja, det har inte hjälpt i och för sig. Hjälpte inte. Nej, det gör inte det. Ja, då blev det inte slå alls alltså. Vi ska se 11 i skada. 11 och sen ska du savea där då ju. Yes. Apply damage. Och så blir det constitution saving. Det var en rejäl träff i alla fall. Oh. Guyen börjar må dåligt.
Det var 10, du klarar va? Det är 10 väl? Ja, 10. Gött. Han kör en bite. Quit. Nej men vad fan. Ja, denna gången är det ganska spännande. Så denna gången kör jag faktiskt att det quittar 2 gånger i rad. Ja men slå en skadande. Ja, det blir rättvist ändå ju. Så att 5 piercing och save igen då ju. Yes. Finns i 10. Du bara håller kvar den. Bara stanna själar. You obey me. Where do you think you're going? Fimbulvinte. You belong to me now. Åh, jäklar. Den där snubben ser ut att behöva dö. Lisa menar, de står ju där och väser på de här som flyger runt liksom. Bara, vad är detta liksom? Jag flyttar över mitt handelsmark på den och så dundrar vi på bara. Amen. Och han är skadad så han får lite extra på dig. Så picka först. Ja, oh, kolla. Det är triff. That's a prick. Ah, han är jävla precis kvar. Ja, men då tar vi en till. Nej, vi tar en till. Det är 2 HP kvar. And he survives. Miss. Ja, det är miss. Han kommer förhoppningsvis döda när hans tur. Så. Han dör av att bara det är hans tur, ja. Ja, ja, alltså så fort han kör sen så... Om inte den andra får träck koncentration ändå. Ja, precis. Då ska vi se hans tur. Okej. Okay. Jag tycker att han ska bort och slå på Morgan där, eller? Han ställer sig där. Och gör en flank på Barbarius. Ja, precis. Morgan har för lite att göra, så att... Bättre när jag springer på dit. Det är en triff. Fast det är inte så mycket skada. Endast 4 bludgeoning. Så hälften av det. Sen har vi bites. Stefan. Ska du skydda dig? Jaha, han vet också. Ja. Nej, men... det gör du inte. Tvärt skada till då. Efter, ja, 5 sen hälften är 2. Ska vi se. Tjoff. Då är det hans tur alltså. Han bankar också på barbaren. That's racist, man. Jag ger dig fan på att det... Fan, vad bäst det går just nu. Ja, fast det jag skadar är ju ganska kass på dig. Ja, jo, men... Så det blir ju typ nästan inget. Då ska vi se... Bite. Du, vet vad jag kom på? Hade inte jag ett initiativ? Jag vart ju bort... Vi plockade bort min token. Jag har försvunnit ifrån combat trackern. Är inte du beskadad eller? Ah... Det stämmer det, då ska vi fan se. Undrar vad tusen hade för... Jag har inte på att kolla mitt initiativ. Nu måste jag scrolla. Var näst sist. Ja, jag tror jag hade 3 från slutet. Ja, då kör vi på det. Vad fan var det man skrev in det? Undrar inte du bara kan... Update combat, nej. Ja. Update combat, initiative value, ja, vad kan det vara då? 14 eller? Jag skrev 3 från slutet. 3, men de har 15 där ju. 8 då. Ja, vi har sett 8 då. Nu ska jag se, jag håller på att scrolla upp här för att titta. Här var longbows fortfarande. Kan du sätta 8.1? Det kan du inte göra det utan någon... Ja, vi sätter den på 9 då. Ja, vi får sätta den på 9. Så. Nu ska vi se. Fimbul, Döfsen, Morgan... Nej, jag hade... 5 initiativ. De där har gått åt. De som var sist har gått åt. Jag hade 5 initiativ, så jag är efter
Ja, du är sist då. Jag är sist nu. Du är sist? Ja, okej. Okay. Ja, men alltså, de dog, sist. Just det, ja, det stämmer. De har dött. Så jag ska fem in. Vi sätter en femma då, du blir sist i alla fall. Så. Yes. La du in 3 skada på dig? Där, du fick ju 6 skada där, Assag. Ja, jag har redan lagt in det. Ja, det är bra. Då ska vi se. Då är det... Ja, men han har gjort Schamanen där. Han ska ju slå sin save. För det är när du börjar i den. Han flyttar ju ut. Jag ska trycka ut den där då. Men han ska ju ändå slå sin save. Ja, gör det. Flytta ut den. Där. Där. Var det han? Han beordrar ju de andra där och stannar där inne. Verkar det som. Du är inte helt säker på att han gör det. Men på hans språk så det verkar som de vill lämna. Men de får inte. De får den känslan. Vad ska han? Rude. Han failade 3D6 på han. Eller 3D8. Ja. Ja, där kom ju. Från lägre istället för ett av de högre. Kan bli 3 skada med mot. Han gör heat metal på dig. Jag förstod det. För att det gör man nog för dvärgen. Jag antar att han slänger det på min flail. Ja. Jag tar den lilla delen där uppe. Liksom. Precis. Nu ska vi se här. Tar jag automatiskt skada va? Det gör du, så jag slår den här nu. Ja. Så du får fire damage endast 3, så det är inte så farligt. Sen kan du inte göra så mycket med saven, utan du har ju den på dig sen hela tiden. Så det är att skada shamanen för att han ska bli av med sin spell egentligen. Som gäller. Precis, men jag ska slå en constitution. Jag slår. Det behöver du inte. För det gör inte så mycket nytta för dig. Så det är bara om du ska tappa ett vapen. Ja, men det är för concentration. Ja, för den just det stämmer. Är du klar? Den klarar jag, precis. Då är det du. Väldigt precis. Uff. Ja. Så min bonus action nu, så beordrar jag Duffsen att komma och hjälpa mig och liksom rensa ut han som är det är inte hans tur att förflytta sig, men jag beordrar han att slå på den som du ställer honom bredvid. Men det är hans tur. Ja, just det, han har ju fan sin egen runda, det glömmer jag. Ja. Ja, men sen, du vet han det sen. Yes. Ja. Och sen måste jag ju göra så här att jag måste ju targeta den som är farligast för mig just nu. Det är ju garanterat schamanen. Ja. Ja. Och sen gör vi så här. Gliding bolt. Då blir det disadvantage. Blir det? Du är i närstrid. Ja, men just ja. Du har helt rätt. Jag slår någon till. Ja, vi hör på smärs. Kan inte få advantage istället? Ja. Det är en träff. Det är en träff. Det är en träff. Ska du få väck hans spel? Då har han fått 23 skada i alla fall. Ja, han är kvar. Så han ska han slå sin DC-10 va? Ja. Constitution save normal. Äsch också. Ah, han har kvar. Ska du göra något mer? Det var ett bra försök i alla fall. Alltså, det var ju taktiskt smart så sett. Men, nu så här. The next attack roll made against this target before the end of your next turn has advantage. Så nästa anfall mot honom kommer att ge advantage. Om det sker innan min nästa turn. Ja, precis. Guiding Bolt stör ut dem så. Ja. Alltså... Ja, jag... Ni har att göra med 3 ödlor där uppe. Disengager. Går dit upp. Morgan, han är rätt sargad här nu. Really? Springer man iväg så där då får man skylla sig själv. Han har själarna runt sig och hjälper sig.
Jag vet inte om det hinner hjälpa. Alltså att du har hållit emot dem, alltså hållit kvar själarna på så många slag är fan inte dåligt alltså. Ska vi se, Asils, det är där, ja, precis. AC. Träff där då. Med sneak och hela skiten. Mm. Jag har fått 23 i skada. Det är bra. Vilken? Amana. Ja, det här, du slår där uppe. Du slår där. Jag tänkte stod Listen Folks Shaman på Asuslaget. Nej, han slog på en vanlig. Schamanen är ner hos dig. Jo, jag tänkte fel. Jag trodde han sköt en pilvåga. En schaman är ju du i alla fall. Yes. Du sticker till han ordentligt där, vet du. En dolkattack skulle kunna avsluta lidandet faktiskt. Ja, jag får ta en... Jag får fortfarande genomföra förresten min förflyttning sen, va? Ja, ja. Alltså, men visst, han slår ju på dig om du inte stannar kvar hos honom. Ah! Nej, vad synd. Det går inte igenom hans... Det var lite miss i planeringen där. Det var jag som lurade dig till det. Ja, men det spelar ingen roll. Resultatet har blivit detsamma. Jag hade inte flyttat på mig om jag inte hade slått ihjäl honom då. Då ska han slå en... Jag ska typa ut den här igen då. Så. Ja, ska han. And he fails. And he dies. Han blir slicead och dicead av de här fake creatures. Fejskär. Well done, my friends. Well done. De är väldigt lojala till dig, de här. Sen har vi nästa. Varför ser jag inte hans... Ja, det är en av dem som är ganska med sig, va? Det är han till höger där. Likadant där. Damage him. Morgan. Ja. Du ska slå han till höger där med ska få såna själar på sig. Jaha, han misslyckades med sin save. Jag såg inte att det var han. Nej, jag har ingen markering på någon just nu. Det var för att jag dödade han till veckan från listan och sen så blir det fel. Oh, han är fan kvar. Jävligt skadad dock. Så han slår på det helt enkelt. Nu ska det vara det också. Åh, oh, det är ett påslag. Nej! Nej! Jag hade inte räckt ändå. Präst! Åh! Oh. 8 bludgeoning. Jag får en bra träff på dig. Du går ju däck på det, ja. Nej då, jag gör inte. Jag har 6 poäng kvar. Ja, det är system. Det stämmer. Jag tittade precis när du redan hade ändrat. Ja, du bara står där. Är det assist? Nej! Jag tappar min concentration. Oh, that's bad. De börjar få tillbaka modet igen och titta på det. Så yes. Yes. I can't take this. Bara den. Ett bra bett mot dig. I was wrong. 8 piercing. Oh my. Det räcker. Han går i däck. Wuss, wuss, wuss. Det ser också ut som att de här ödlemännen kommer att börja och käka på han typ. Ska vi se. Han attackerar Azag. Varför? Ja, just det. Nej, vänta. Han ska ha advantage. En till. Va? Ja. Som styrker. Krita i och för sig.
Ja, det gjorde han, va? Ja. Nej, han träffar, men... Ja, han krittar inte. Nej, men eftersom du hade vant så ska du slå en gång till. Han kan ju krita. Nej, nu slår jag hade vant. Det var inte enkelt. Det blev väl den översta, eller vad fan blev det? Det blir en träff, ja, det var. En träff. Det var samma på bägge, så att det spelade ingen roll. 8 bludgeoning. Alltså hälften. Och sen har vi bettet. So close, but yet so far. Ja. 5 damage. Döfsen slår ju på... Nej, Döfsen har fått order. Ja, han slår ju på handen. Nej, just det, han går tillbaka där. Ja. Men då får han attack på turnet på sig. 2 stycken. Så kan det vara. Nej, jag kan inte gå. Han går förbi en vägg där. Jag måste gå. Ja, så ja. De slår... Det var en klubbattack på han helt enkelt. Ja, då slår jag på dem, för han stod ju bredvid mig. Jag får sätta attack på opportunity. Nej, för det går inte. Det ska vi se här. Du har verkligen försökt sig. Ja. Vad fan har döfsen för oss då? Här, han har en sån du kan slå den där minus 2. Ja. Juhu! Det är hit. 6 damage. Ouch. Och sen slår vi en till där då. Heavy club. För de två har vi klubbslag alltså. Nej, men det är 2 som får attack på turen. Okej. Okay. Ja, och då är det döfsen. Nu är det döfsen. Döfsen dunkar. Och han dör då. Vad han som hade ett hobby kvar ju. I knew it. Snyggt Döfsen. Rör inte min husse. Döfsen står där och ser lite ett nöjt flin, så ett fånigt flin sprider sig på en stenad dösk, ja, sönderslitna ansikte. Den vänder sig från dig då och ser Döfsen. What the fuck? Det är Nick. Attack på Döfsen. The mighty zombie. Oh. Aj, nu blir det fel. Han skulle krita. Du får slå om. En damage vanlighet. Så. Då blir det inte plus 2 utan det är ju minus 2 där. Om man säger. Så att det är 11. 9 damage på Döfsen. Och sen så ska han få bite. Ouch. Jaha, det var en sån. Och Döfsen får 9 till. Döfsen går i däck. Han är däck. Nej, Döfsen! Not again! Azag. Vilka är det som är mest skadade här egentligen? Ja, det är väl Morgan. Kan vara Morgan. Döfsen är väl skadad, va? Han är helt, han ligger i spillre. Döfsen skiter vi fullständigt i. Men jag kommer inte tillåta att han växer med en undead längre. För nu, den nu får är, den, sån här den är nästan död. Ja, det kostar ju med en tredje level spell slot, så det är ju inte utan kostnad som han är med. Döfsen är dyr, ja. Han räddade ju livet på det där kanske. Med tanke på att du slipper en attack på den när du låg där. Gör som så att jag hör hans vrål av smärtor där borta, så att jag lackar. Ja, de kommer fortsätta slå på magen sen. Det märker ni hur de agerar liksom. Sen sopar vi på. Splatt, splatt. Träff. Och du sänker han. Splott. Hugger ner han över bröstet. Ja,
Och sen tar vi väl han där uppe då. Det var inte bra. Det var inte, jag vill inte stressa er, men nu är det ju bara du, Åsag och Finbull som har chans att rädda mig här. Ja. Jaha, Asiel då? Lyckas inte ni, nej, han har redan gjort. Lyckas inte ni den här rundan, dör jag. Det beror på hur de träffar där. Nej. Jo, de får ju advantage på när de slår dig. Och träffar dem så får de ju, vad är det här, tvordöds... Det är inte den farliga biten. Nej, vad är den farliga biten? Att min rustning brinner. Ja, just det. Så jag kommer ju automatiskt få minst 2 failed death saves den här rundan. Det viktiga är att sänka shamanen där egentligen så snabbt som möjligt. Ja, han är ju skitskadad. Så, ingen stress. Eller så kan man alltid hela av vad som helst liksom, så det... Ja, Morgan är i väldigt... Detta är risky alltså. Ja, men han har dött för det, vet hur man gör. Det jag tänkte menar, jag kan ju inte släcka den eller slottna den om man sänker shamanen där. Ja. Ja, det är ju en concentration spell. Det är en heat metal, det är inte det att den är on fire på riktigt. Det är du, Fimbel. Ja. Det är ju jag. Gärna. Ja. Jag kan ju väl inte flytta över min Hunter's Mark till kamanen där nere, men jag bombarderar honom i alla fall. Ja, du kan ju göra det, det är ändå bonus action. Så. Då kan du inte. Nej, men inte förrän han är död. Ja, det är väl just det. Nej, just det, ja, så är det ju. Men jag skjuter på kamanen där. Ett väldigt viktigt skott här nu. Och du, ja, han kan inte försvara sig, men det... Får iväg pilen riktigt fint. Och han bara skadad där. Jajamän. Det är klart att jag rullar det bästa någonsin också. Är det, nej, just det, var inte Hunter's Mark. Så det. Men det räcker för döda han. Han har bara 4 HP kvar. Så. Snyggt. Halfling. Och då skjuter jag den här då. Inget fel på vad prästen har gjort. Han har ju skadat de här ödlorna så in i helvete med sin sån jävla magi. Jag var synd att jag inte orkade hålla upp den sista slaget. Mm, det var tappat hur länge du höll upp den. De har försvunnit. Vi kan sköta upp på nu. Det var han som hade Hunter's Mark, va? Ja. Ja. Det räcker. Träff. På rövartot. Och han är väck. Han hade bara 2 HP kvar. Den var ju skadad sen innan också, så du skulle rent tekniskt ha slått den tärningen med mig. Så. Nej, det gjorde han på förra. Ja, okej, den bara på en. Får bara på en, ja. Så jag springer fram och tacklar den där snubben. Ah, don't touch him! Stay off the dwarf! Men jag antar att jag inte får göra en attack. Nej, others don't raise trees. Får jag komma med tips? Vad har du som bonus action? Fan vet jag. Ja, visst fan. Då kan jag slänga över märket på den där snubben. Det kan jag göra. Ja, det kunde du också göra. Men du kunde också hela tvärgen. Har du någonting som... Är det bonus action på det? Ja, vissa spells har bonus action som Healing Word är bonus action. Glöm inte dina spells, Ranger. Nej, den enda healing-grejen jag har, den är en action. Okej. Okay. Okay. Ja, nej, då går det inte där. Då ska vi se, är du färdig där då? Ja, så får man ha inget annat där. Yes. Ja, vem är det nu då? Vem är det han där? Han slår på. Ja, han slår väl på dvärgen, inte på den där som har sänkt 2 av hans kompisar precis med en pil i skallen bort då. Nej, kör ju där då helt enkelt. Då får jag en attack opportunity. Jajamän.
med sneak och allting och du träffar. Nej, sneak inte på att det... Nej, just det. Nej, och ja, det hade det varit om jag inte hade gjort något annat runda. Mm. Ah, okej, han missade kvittade att han fick ett. Yes, du missar. Vadå? Jag missar ut i slottet. Nej, jag slår, just det, jag slår två slag. Vad fan? Ah, suck. Ja, då träffar. Den första blir 9. Träff. Första slaget. Är det 10 damage, eller? Japp. Ja, du sänker han. Där, så. Nice. Huggan så han ramlar i faten mot Assag. Sen är det nästa. Han slår på Assag. Ja. Det var oväntat. Ha. Han missar. Så slår han sin bite där. Nice. Ducka undan och blocka han där. Sen är det Morgan som ska göra en death save. Jag ska göra en death save. Det är väl DC-10. You fick en death. I did not save. Döden kommer närmare dig så ska omfamna dig. Mm. Azil. Ja, jag känner att han förklarar sig själv där upp. 5, 10, 15, 20. Du kan ställa dig där. 25. Döfsen är ju den, är nedslag alltså. Och så attackerar vi han där. Jamen. Det blir bara en normal attack. Vilken tur att du fick bort shamanen här. För med två automatiska misslyckade death saves och som jag slår så hade jag dött där. Jo. Så tack för det. Ja, benlada som tyskarna säger. Träffar jag. Det ska vi se strax här. Aj, mina. Godnatt, gubben. Älskar dig. Och du sänker han. Och du räddar Morgan från ödleklorna. Det är helt plötsligt lättare att andas här borta. Tada! Ingen fara. Du kommer nog att hitta något sätt att dö på ändå. Jag har fullt förtroende för dig. Du kan sänka en ö. Jag kör ju ändå att du är medvetande så, Morgan. Det är bara liksom att du är för svag för att kunna göra någonting. Det är bara för att man ska ändå kunna vara bröder. Med. Och... Nej, man ligger bröder. Man behöver inte alltid vara unconscious liksom. Det är en hobby det med. I heard that. I can take it. Ja, du såg ju precis att du skulle bli mat där liksom och bara ställa sig över det. Alltså. Ja, nej, men jag ställer mig ner på knä där bredvid. Ja, vi får väl ta och se om vi... Ja, fram på tiden. Är det Assags tur först? Assags tur är det nu, ja. Mm. Jag trodde ni var klar där borta. Han har en fint frisk ödleman på sig. Jag lämnar för att rädda Molgan. Molgan? Jag vet ju inte hur det går där borta. Jag har ju bara hört en massa dåliga ljud så jag fortsätter att vara förbannad. Du hör att det börjar tystna där borta. Kan vara dåligt, så här. Kan vara dåligt. Nej, ni är medvetna om vad som händer där. Så... Ja, jag ser ju inte, men... Nej, men det är liksom, ni är ändå så pass hyfsat nära. Så att ni kan lägga in det i strategy. Ja, men vad fan? Men... Jag förstår du med den. Det är en T2, en T6 i alla fall. Han är så sugen på att vara högre level så han vill känna på hur det är att göra den där skadan. Ja. Ska vi se... Han blir jävligt sargad efter det hugget. Det är bra. Tar vi nästa också då?
Har du väl inte advantage på? Nej. Jo, han har reckless två gånger. Ja, den är hela runda. Ja, okej. Okay. Så det är träff. Ja, då så. Nej, vänta. When you make your first attack on your turn. Aha, okej. Okay. Då har du inte advantage andra då. Nej. Doing so gives you advantage on melee weapon attacks, attack rolls using strength during this turn. Okay. Ja, men då så. Då träffar du. Det är fortfarande en träff. Eller ja. Du ska ju... Aj, nej, det behövs inte. Det är för högt slag. Så att... Och du sänker han... Snyggt. Nu är det fimbul. Ska jag fråga om man ska lämna dvärgen och döda eller något? Ja, nu kör vi er runda en av varje där liksom. Nu tog jag veck initiativet lite tidigt kanske. Men... Kommer det här... Är det min tur nu? Ja. Ja. Ja, ja men då så då tar vi väl då. Jag vill säga... Arise. Ja, du gör ju den magin där liksom. Där. Och hur mycket HP får han? Oh, 15 HP tillbaka till dig. Så du har ju varit med i hela fighten och sett nu och så. Och, så där. Så att, och du såg att Döfsen räddade dig också. Och sen Asil och Fimbul där. Sätt dem upp. Ja, sagt mig egentligen. Och... För han fick ju så att inte alla de andra stormade dig också. Så att... Tar Fimbuls hand. Och han får hjälpa till att dra upp mig här och... Krama om honom rejält. Tack för hjälpen, vän. Tack för hjälpen. Du också, Asil. That was a close sen, call. Och sen så... Döfsen. Stapplar fram till honom också. Går ner på knä bredvid Döfsen. Och slutar hans ögon för en andra gång. Ja, denna gången... Alltså, han ligger i spillror. Så att... denna gången är du skyldig honom eftersom han har betalat sin skuld för den gången. Och så, du får återuppliva honom igen så han får följa med och du kan återbetala din skuld. Jag ser nu att en gång har jag dött. Idag har det varit nära två gånger. Jag ser här att det här är Moradin måste ha något högre syfte för mig. Någonting som jag antingen måste sona eller uträtta innan han är färdig med mig och denna världen. Låt oss säga Moradin som ja. Uträtt. Mm. Då är det kanske dumt att reta upp han med och ta fram sådana där varelser. Moradin kanske inte tycker om att jag gör sådana saker. Moradin kanske tycker att du har gjort det för få gånger också. Jag vet inte riktigt hur Moradin resonerar. Döfsen, tackar dig för din hjälp. Av en bra kompanjon. Och sen är det så här. Morgan är inte speciellt smart. Så nu tänker jag slå ett intelligensslag här. Jag har bara dött en gång. En gång dog jag två gånger. Trots med Morgans lite dunkla sinne höll jag på att säga, men ja, han ser igenom sina känslor här och funderar igenom sitt liv lite grann. Han har varit väldigt nära döden två gånger här och jag känner att och död en gång. Det här och död en gång, men det, ja, det är ett tag sedan nu. Men sen han kom in i det här och nyttjade den här typen av magi. Det här funkar ju inte. Någonting har varit väldigt nära att hända. Något otrevligt har varit nära att hända. Så att jag kommer inte att racea igen Döfsen den här gången, som jag hade tänkt göra annars. Ja, det blir svårt i och för sig eftersom han ligger i fielder, men... Ja, han går inte att racea igen. Can try. Men som sagt, grejen är att jag ser framför mig här att Moradin har något högre syfte för mig. Och kanske är som så att allting inte är helt hopplöst. Och då ska jag inte vandra vidare på den vägen.
Utan, samt att du har ju haft drömmar som... Du är den enda gruppen som har haft samma drömmar som en illmat överprestig. Ja. Men det är inte helt säker på att... Eller fram till nu har han inte varit helt säker på att det är kopplat till Moradin. Men däremot, som sagt, de här sista timmarnas upplevelser, nära döden upplevelser, gör att Morgan tänker över sitt liv lite grann. Och under loppet här om några timmar så kommer han gå omkring ganska tystlåten och fundera igenom sitt liv. Handlingar. For a moment. Ja, ja. Jag gillar när ni delar med er. Det är inte bara att ni rollspelar så, men jag gillar när ni delar med er av hur era karaktärer resonerar med. Alltså hur de tänker. Det kan ni berätta för mig också som en del av ett rollspelande. För det tycker jag är jävligt intressant att höra. Enka. Men att jag har filmbord kanske är jättesmart. Ja. Nu ska vi inte överdriva här. Nej, vi gjorde så mycket för mig att man förklarade liksom så här, att när jag agerade så, så förklarade man efter för spelledaren så sen att jag agerade så där för att jag tänkte så och så och så. Jaha. För det var vissa grejer som man inte tänkte på annars. Ja, just det. Fan, det var ju ja, så här liksom. Jo, vi har ju haft några diskussioner efter spelandet, vet jag. Jag sitter och kollar över mina övriga kamrater här som är på bena. Det har inte sett ut att vara någon fullständig fara med någon av dem. Ser de sargade ut eller är det bara jag som är skadad? Assag är lite ärrad sådär. Alltså hans han är behov av att... Han har fått lite bett och hugg sådär från klubborna, men han hanterar ju det. Så... Har ni behov av att ta en kort andningspaus här eller? Asil och Fimbul är ju rätt så friska och så. Ja. Kroppsligen. Ja, ah, du tänker så. Ja, jag tänkte det fysiska när alltså. Ja, okej. Okay. Jag säger att vad säger ni? Har ni någon av er som märker ifall det är några fler i faggorna eller har vi tid att vänta? Ja, jag smyger mig ner och kollar och ser om det är någonting. Jag skulle behöva vänta annars. Jag skulle behöva ta några minuter. Ja, men jag smyger ner och kollar. Jag står med en pil redo. Medan de gör det så går jag ner på knä bredvid dödsen igen. Rise, my friend. Vilka delar av dödsen? Ja, den ligger väl ungefär samlat i alla fall. Nej. Nej, okej. Okay. Ja, då samlar jag ihop honom. Superhjulat i det där. Här nere, fortsätter det där? Eller är det en öppning jag ser där, eller? Du ser en öppning där, ja. Mm. Jag kan inte se igenom den däremot. Jag ser ingenting nu när jag tittar in i den. Nej, det går liksom uppåt. Det är en uppförsbacke, så det är därför du inte kan se över den. Ja, okej. Okay. Så du kan gå upp där. Du behöver inte klättra heller, utan det är bara liksom att man går upp där. Det är en sluttning liksom. Ja. Ja, jag är extra försiktigt smyga här. Kolla efter fällor och lite sånt på vägen fram. Ja. Yeah. Det låter väldigt tyst i alla fall. Ja, du får säga till om man ska göra en ställslag. Jag tittar försiktigt in. Vad fan är det här? Ja, detta är en... ska se. Ja, du ser min muspekare där, va? Ja. Det är liksom en... det går som en cirkel runt så här. På samma, ja, samma nivå. Det ser jag. Men sen detta här, ner här, det är liksom en gång neråt i spiral ner. Mm. Till hit. Och här är det en gång in sen, alltså en vidare gång in, alltså djupare ner i berget liksom. Ja. Mm. Men jag ser inga fiender eller något sånt här just nu. Det vet jag inte om du gör. Nej, det gör jag inte. Så jag backar tillbaka där i alla fall. Amen. Fem.
Så berätta för de andra, ja, det är ett rum där inne. Går en cirkel neråt och så grottsal, fortsätter grottsystem. Ja, en grottsal och så fötter det, går det en spiralbacke ner där som leder vidare in i mörkret här. Ingenting uppenbart. Nej, jag såg ingenting nu i alla fall. Ska vi gå upp och kolla det lille vi missade åt sidan här uppe, eller ska vi skita i det? Jag tycker vi tar oss en kort vila här. Jajamän. När han är tillbaka här och de säger jajamän, då går ni på knä bredvid dassen här och så tar upp en massa sand i ena handen och börjar genomföra en enkel begravningsrit här. Jag tänder lite av rökelsen jag har med mig och mässar fallna kompanjon. Jajamän. Den här salen du gick in i också, vet du. Det var ganska varmt, alltså det var nog 30-35 grader där inne. Du fick en sån här liksom värmevåg mot den när du kom upp där. Så. Det blir varmare och varmare också ju längre in vi kommer. Och där tar vi en short rest då alltså. Ja, men. En kortis. Det låter bra. Jag kan faktiskt ta en. Hitta för att toppa upp min HP. Stavfullt så det får räcka. Jag slår fantastiskt bra. Vi ser det. Du vet att på de där tre slagen lyckas du. Ja, nu fick du faktiskt med mig. Ni spenderar en timme där. Slappa lite. Som sagt, vi begraver döfsan. Har du hittat lite lösa stenar och skit? Alltså jag begraver dem inte under någonting, utan, men jag tänker mig att det finns någon form av rit som innebär mässande. Man strör lite grus och sand över, vad heter det, över kroppen och så pratar man, ber man någon form av rituell bön om att allting återgår till ursprungsmaterialet sten eller grus. Allting vittrar och försvinner under tidens hammarslag eller någonting sånt. Gärna. Det är klockan 10 i alla fall. Nu ska vi köra vidare. Vill ni sluta? Här kan bli rätt bra att stanna då, ja. Vi ska köra imorgon. Du kunde inte imorgon, Stefan, va? Nej, kanske att jag du är den kan enda som inte kan i alla fall. Vad sa du? Du är den enda som inte kan i så fall. Ja, nej, jag kanske kan vara med ett tag i alla fall. Men, ja, det sagt, är liksom jag... ingenting som sabbar om du inte nej. Kan. Liksom, så att jag börjar mellan 5 och typ 10 i 6. Varenda dag den här veckan. Så att för så jävla tajt för det. Ja. Så jag kanske tittar in och kör ett par timmar eller sånt där. Men jag lovar ingenting, för jag kanske är helt utslagen och bara slocknar på kvällen också, det vet jag inte. Ja, jag kommer in om du kan i alla fall så. Ja. Jag är flexibel. Tänk inte på att jag blir enda tanken annars. Som jag slår så. Nej då, det är ingen fara, det gör jag inte. Ricky med Månsson, ni har tank. Ja, vi har ju Asiel som backup tank. Ni har ju Klas och Quarion, det är ju... Jag stoppar ju en träff i alla fall. That's true.
Nej, det var jävligt på håret där den sista fighten, men alltså jäkligt bra löst på problemet. Snyggt jobbat. Sen basilisken var ju ett jävla piss. Ja, där hade vi det gäller ju när alla slår skit på... Ja, och den slog jävligt bra hela tiden. Alltså, det har varit två fighter som har varit nära party wipe på den här jävla kvällen. Alltså. Det är helt sjukt. Ja, det börjar ju inte så bra mot basilisken. Nej, det är jävligt kul när det har varit nära så och sen att man löser det, för det är jävligt spännande. Men den här fighten var väl ingen nära party wipe, det var nära inte party en wipe. Cleric. Det var nära att det dog en, ja precis. Nära en cleric wipe. Mm. Igen. Fråga bara. Hur mycket XP på ett ungefär har vi tjänat in, för att vi ligger ju runt 2000.